Och lite mindre av dig i så fall. Ja, du behöver inte ha så mycket. Grymt, då tar vi och sätter igång ett nytt avsnitt av Oskyddat samtal med den fantastiska gästen Alexander Bard. Tack så mycket. Jag tänker inte äta min mic lika mycket som du gör. Det behöver jag du inte. Kanske hörs ändå. Jag ska vrida upp dig lite här bara, så jag blir det har perfekt. Aldrig varit med om en inspelning någonsin där jag inte har hört. Nej, det, vi är inte så oroliga för det heller faktiskt. Nej, vi är lite rädda att vi ska prata över dig. Det går inte att prata. Nej, jag vet. Nej, jag tror man märker att man tror ändå att vi är män som har någon form av karisma, men när man möter dig så försvinner ju den direkt. All vår pondus bara försvinner. Det tackar en gammal snuskig gubbe som jag har väldigt mycket för. För i min ålder har man ingen utseende kvar att slåss med, man har bara karisman. Det är så. Ja, det är det ju. Det kallas perversion, ett annat ord. Mm. Hur mår du då, Bard? Jag mår strålande förutom att jag dragit med mig en förkylning från Norrland. Ja, men det har inga problem med. Jag vill visa min mänsklighet idag, min sårbarhet, min svaghet, min status som trafficking offer. Allt det vill jag intyga, så därför kommer jag från Norrland med en förkylning. Förstår. Vi kommer inte bara få gåvan och kunskap då. Också, ja. Mm. Vi kommer inte bara få kunskap av det, utan även en förkylning. Då. Det är lysande. Och en djup insyn i Sveriges undervärld hoppas jag också på. Vi har en polis med oss här idag också. Visst är det så? Faktiskt, ja, faktiskt. Det darrar i benen med den tanken. Jag vet att vi har ju så otroligt mycket frågor till dig. Jag hade en fråga gällande det här, för du är ju väldigt för det här med fria ordet, liksom, att man ska säga ord. Ord, för idag upplever jag i alla fall att det blir liksom färre ord som man får säga. Jag har sagt ord lite grann och så där till kollegor eller kompisar, och där har sagt att det får man inte säga längre. Jag blir lite orolig för det och den utvecklingen. Kommer det bli bättre? Det kyrktar du tillbaka. Det är inte svärord. Nej. Man fick inte säga fan, jävlar, vad fan det var för någonting man inte fick säga för. Man fick inte säga det. Och man fick en hurring av lärarinnan i skolan när man använde fula ord och tog fula ord i sin mun. Det är det som är tillbaka. Det här är nuckor som inte blir knullade. Det här är milfar som inte får tojbord. Det var det. De upprör sig. Och han sa det där ordet. Det är så jävla fjolligt. Och problemet med det är att om du en gång har förbjudit ett ord, så har du permanent att du är en svag jävel som inte orkar höra det ordet. Men tror du så att det är ett riktigt förenande hot mot yttrandefriheten, eller är det bara att de är lite löjliga? Liksom? Det är löjligt. Det är, bara, det är inget det är hot egentligen. Det liksom. Nej, det finns inget ord som kan döda människor överhuvudtaget. Nej, men jag menar, det finns inget hot mot yttrandefriheten i Sverige? Eller? Jag säger så här. Jag är stark. Ni får säga vad ni vill om mig. Ja. Okej. Okay. Det tror jag alla ska kunna klara sig. Alla vuxna människor klara sig. Säg vilket jävla ord ni vill. Se om jag blir berörd eller inte. Ja. Förutom visst faktum önskar så, men jag är dålig på det här sex. Men okej, okay. Men jag är säkert, vad är jag då? Så jag är någon annan sorts bög i alla fall. Okay. Det finns många sorts bögar. Men du är inte orolig över att det kommer bli värre och till slut får man inte säga någonting eller på säga så? Jo, det kommer bli så tills vi bara skämtar med alltihop. Det är ni komiker som ska göra det. Ja. Ta de fula ord i mun och driv med dem såklart. Ja. För övrigt... och sen tror jag det var gär... Ja. Jag har fått upp det. Du fick lite skit för det i en podd. Det är att köra det nu. Liksom. Ja. Du fick lite skit för det i en podd. Men komiker ska få skit från de humorbefriade jävla nykteristerna. De ska hata er. Om ingen hatar så komiker, du är så jävla ofarlig så du kan lika gärna köra barnshower på en gång. Det är dassboken direkt. Liksom, ska du skämta för en vuxen blick ska fan folk bli upprörda. Det är nummer ett i komik. Nej, jag håller helt med. Det är de här två med sig. Jag försöker säga det till dem också, för de är väldigt så här, snälla i sin humor. Ja. Jag försöker säga det till dem. Fredrik Andersson är ju rätt så liksom, då blir det kontroversiell. Jag kör ju med Fredrik på måndag. Jag vet inte om jag är snäll om jag riktigt köper det, men... Nej, jag vet inte. Är det barnprogram du gör eller roar du vuxna människor både i slutna rum? Ja, det är både och. Är det barnförbjudet på dina föreställningar? Nej. Okej, då är du inte komiker. Alltså, det beror väl på grejen att... Ja, det är bra definition. Komiker, barnförbjudna, stängda dörrar. Barnförbjudet, stängda dörrar. Det är komiker. Om barn får med i rummet, barnprogramledare. Ja, men så är det. Det håller jag med. Men det är väl också att det är väl mest att småbarn uppskattar väl inte ett självmordsskämt på samma sätt heller. De gör inte det. Det är väl så. Nej, man har ju två sätt att ta sig runt. Antingen får småbarn inte vara i rummet, eller också fattar de inte att kvinnan på scenen är naken och pullar sig fitta. Alltså, antingen att de inte det förbi barnets förståelsevärld, vilket är ett sätt att ta sig runt myndigheter också, som komiker vet. Att det roligaste av allting är att publiken fattar vad de skämtar om, men politiker som driver fattar ingenting. Mm. Det är ju bästa skämt som finns. Så att du måste antingen ta det runt. Jag pratar ofta i gåtor också. Du måste antingen prata gåtor för att ta det runt så att du når fram till rätt mottagare. Mm. Vilket är en konst. Det är komiker bra på. Eller också så helt enkelt. Vi kan inte ha några barn där rummet. Det går inte. För att nu kommer det bli grovt jävlar och vi vill inte ha barnskara där. De får det där med, när de är mogna för det. Ja. Och du upplever inte att yttrandefriheten är hotad nu när vi förbjuder koranbränning och sådär då? Nej, vi förbjuder inte. Vi flyttar
hatar koranbränningar, men jag har faktiskt inte förbjudit koranbränningar i Sverige. Och jag tror faktiskt att vi kommer skita NATO om vi inte får bränna koran. Ja, så du tycker att vi ska bränna? Eller vi ska inte få bränna? Vi bränner en trycksak. Jag har ju på internet lärt muslimer varför det är en bra grej att bränna trycksaker, och de får gärna göra det med, inklusive mina böcker. Och då kommer islam accepterat som en fullgod religion i Sverige och allt kommer gå bra. Om Koranen ska undantas från allting annat i den svenska grundlagen, kommer det bli inbördeskrig. Ja, för nu då kommer inte muslimerna i Sverige gå till krig och precis. Ja. Det går inte. Det är fullständigt omöjligt. Du måste acceptera alltså bokbål var ju någonting när man handskrev böcker och de var värda 1 miljard. En fucking trycksak som kostar 70 öre kan du elda hur mycket du vill. Du får trycka den själv. Alltså Koranen är det fri att trycka för alla, och också fri elda för alla. Det är som att bränna löv nu liksom. Det betyder ju ingenting verkligen att bränna en bok. Nej, det gör inte det. Och det ska inte betyda någonting heller. Och det är det som är det civiliserade samhället idag, och det är värdering vi inte kompromissar om. Och jag har inte fått någon motstånd från imam eller muslim, utan de bara sett, så jag kan ju deras religion också. Det är ingenting de har problem med heller. Det är ju roligare att gå in i teologiska strider mellan islam och rasism och sitta och tjafsa om koranbränning för guds skull. Nej, men nu verkar det ju som, i förrgår tror jag så var det polisen som gick ut och sa att de kommer, om det kommer in ansökningar om att få bränna koranen, så kommer man mer eller mindre förbjuda det just mot koranen, men man kommer inte göra det om det är bibeln eller någon annan bok. Det är en fruktansvärd utveckling. Och för er poliser är det inget tacksamt läge att vara i, för ni kommer bli sånt att gå utan våda håll. Det här kommer väcka så jävla mycket svensk nationalism och förräderi mot landet, så är det larvigt. Jag är själv NATO-vän, men jag är totalt för att vägra NATO om turkarna ställer villkoren. Om vi ska förråda det kurdiska folket för att gå med i NATO, så nej. Vi kan inte bli lika annan allians med Putin liksom. Nej, på en gång förråda ukrainarna. Det är liksom Erdogan och Putin är samma skit för mig, våra två. Så jag är inte så imponerad av NATO. Så. För det känns bara som att det är första liksom, så här, nej, men nu förbjuder vi att bränna Koranen. Hur långt ska vi gå? Hur långt ska vi låta Erdogan styra och ställa vad vi får göra och inte får göra? Jag håller med. Det är en jättebra fråga. Var har den svenske mannen sin själ? Inte i Sverige i alla fall. Har vi en svensk själ överhuvudtaget? Behöver nog en snabbt, tror jag. Vi kommer inte klara de konflikter som väntar oss då, att de inte skaffar oss en själ. Som Carl Jung skulle säga. Patos, ja. Tänkte på leda in diskussionen från en annan vinkel här. Någonting som jag känner att det är en brist på i samhället nu för tiden är ju spiritualitet. Att vi har tappat lite med religion och sådär. Vi hade ingen religion till att börja med. Hade kanske, nej, inte. Ja, kristendom är ju så jävla dålig, så det är ju gud vad tråkigt. Men tycker du att det finns ett behov av det liksom? Alltså, vad tror du att det gör med människor att vi liksom inte lever med ritualer? Det första ska vi erkänna att de religioner vi har som funkat är nationalismen och kapitalismen. Det är religioner. Men, okay. Alla tre, både kapitalism, nationalism och kristendom, är judiska uppfinningar. Så kapitalismen är inte så spirituell dock, va? Eller? I högsta grad, okay. Högsta grad. Kapitalismen tvingar dig bestämma vad som är till sal och vad som inte är till sal i ditt liv. Det är en skitbra, djup andlig fråga. Men det säger så här, okej, det som är till sal, grabben, det är till sal, det är inte andligt. Vad är det som inte är till sal? Var du råd att säga nej till att du någonsin skulle sälja? Kan slänga fram 100 miljarder och du vill behålla din unge eller din fru? Okej? Om du säger nej, jag behåller min fru för 100 miljarder. Okej, andligt. Andligt är precis, det börjar precis där det inte är till sal. Därför är jag intresserad av skillnaden mellan sex och kärlek. Men undrar, jag som utövare av kapitalismen, det är intresserad av de frågorna, för de frågorna är perfekta för mig som marxist. Perfekta frågor att ställas idag när internet kommer ställa frågan till oss alla, vad är till sal? Och det är vad kapitalismen gör, så det är visst en andlig process. Men det är det, alltså, om man säljer ut sin integritet så dör någonting andligt igen. Du har ingen integritet, man har du ingen säljer integritet. Man säljer. Men vad är skillnaden på kärlek och sex, och varför är du marxist? Därför att jag är intresserad av att skapa det bästa möjliga samhället och ge människan de förutsättningar. Mitt arbete syftar ju till det, att se om kommunismen är möjlig. Okej, kommunismen är långt ifrån möjlig idag. Okej. Då svarar jag det, att den inte är möjlig idag. Det vill säga att den kommer hända. Men den kommer hända för en liten utvald elit i gated communities, och bara de kommer vara kommunister. Där är jag marxist. Okay. Så att jag säger, det heter Burning Man och sånt idag. Det är kommunistiskt helt enkelt. Så att kommunistiska projekt pågår redan i världen, och de som lever i de världarna har redan nu försäkrat som att världen utanför kapitalismen har de vunnit i. Bara då kan det gå vidare. Så du måste gå från kapitalismen till attentionalismen till kommunismen. Du kan inte gå från kapitalismen till socialismen till kommunismen. Där hade Marx fel. Marx hade lite bråttom. Han skulle vänta på internet. Nu börjar vi se horisonten att kommunismen är visst möjligt, men det är volontär. Man väljer man in i den, och man måste bli invald för att delta i den. Det här kommer att hända. Det är intresserad då, för jag ska ju lära människor att man blir vinnare. Jag ska bara säga, så här funkar livet. Liksom. Det,
det är det prästerliga uppdraget. Hur blir man en vinnare? Det här är vad vi har att göra med. Liksom, så här. Så tro inte något annat. Och tro inte propagandan där ute. Eller något sånt där. Det här är hur världen fungerar. Det här är hur män fungerar. Det är hur kvinnor fungerar. Det här är varför jag bögar och flater i ett samhälle. Och det här är deras roll i samhället. Det här är varför jag har shamaner i ett samhälle som går mellan världar. Därför behöver vi dem. Alla de arketyper som finns ju här av en anledning. Menar du att Burning Man är ett exempel på fungerande kommunism? Ja. Ja, men och varför är det inte applicerbart på stor skala? Därför att det håller i 8 dagar och därför att du måste vara rik för att åka dit. Ja, och det, så de förutsättningarna kommer vi aldrig ha här. Då fungerar väl inte kommunism? Nej, inte för alla. Det är inte säkert alls. Jag tror många incels i Arboga kommer aldrig råd att åka till Burning Man. Nej. De är fucking losers som får skärpa sig. Så det är egentligen alltså de rikas privilegium att ägna sig åt kommunism? Varför skulle en nytt paradigm någonsin vara någonting annat? Varför skulle ett nytt paradigm vara? Och nu, det är kristendomens problem. Ja, men nu kommer paradigmen de dummaste och fulaste ska styra världen. Ah, men gud vad Jesus lurar alla. Men Sara, tycker du att det är viktigt? Det största lögnen i världshistorien. Ja, men snart kommer himlen och då kommer ett nytt Jerusalem, ett nytt New York. Och det är ännu bättre än dagens New York. Och skyskrapan är ännu högre. Och änglarna har byggt allt. Och allt bara kom från ingenstans. Och nu ska alla fula, dumma människor få ligga jättemycket. Nej. Men simpel fråga då. Vilken jävla bullshit kristendom är det? Är det viktigt att ta hand om de fattiga och svaga i samhället? Vad sa du? Är det viktigt att ta hand om de svaga i samhället eller ska man låta dem dö? Nej, det är viktigt att ge det är viktigt att ge ungarna en chans att bli vuxna. Ja, men okej. Okay? Okay. Om du fortfarande snorunge 23 så är det ditt problem eller tar vi det laget. Yep. Du borde ju någonstans under resans gång fatta att de andra växer ifrån dig just nu och de kanske mobbar i plugget av en anledning. Gör vi alla en björntjänst när vi håller på att ge dem massa bidrag och som vi har på med i Sverige? Ja. Ja. Det håller jag med om. Det heter tutte. Det ger folk bröstmjölk liksom, och vi människor ska ha det fram till ganska exakt 1 års ålder. När tanden växer i käften är det så här, dags att lägga av nu. En tand som är det. Du ska bara gilla köttbullar och sill här. Liksom. Du ska inte dricka bröstmjölk längre. Och då kommer ungen och tänkt inte bröst. Och då lär du hata första gången i livet. Det är kvinnlig psykoanalys. Det är Julia Kristeva. Älskar henne. Det första hatet i livet är hatet mot tutten. Så det mest älskade du hade i ditt liv, mammas tutte. All lycka, allt i himlen, allt, och man bara suger, och magiskt från ingenstans kommer mjölk. Magiskt ingenstans kommer champagne. Så här. Och sen fattar du att det är inte magiskt. Hon ligger bara här som en fet padda och gödd av en jävla snubbe som sliter ihjäl sig som heter pappa och kuk, och han är dum nog att gå på det här. Vad fan, det är ju förnedrande. Så här, det där vill jag inte ha längre. Och så är det så här, och så börjar titta på den här tutten, och så lär du hata. Och det här är det läskiga med tanter, man får lära sig sånt där. Nu tänker efter riktigt noga, så om du har haft en jävligt nice morsa, jag hade det, har det, så här, då har du en tjej som liknar henne, har jag, okej. Okay. Men tutten är inte likadan. Du kan liksom inte, den där tutten morsan hade, nej, det är för mycket hallonbåten, någonting. Du säger nej, inte den. Gärna formerna, men inte den. Det är något fel med det där objektet, heter objekt, okej? Okay? Och då lär vi oss hata, och det är jätteviktigt. För när vi har till exempel en förrädare bland oss, som vi ska gå till krig mot Putin och sådär, då vill vi inte vi ha en förrädare bland oss. Och det kallas objektifiering. Vi måste kanske då titta så kring och säga, är verkligen alla med på tåget här? Är det någon här som sitter egentligen och läcker information till Putin och är en förrädare? Då måste jag objektifiera honom och döda honom på en gång. Det, boom, nu dör det liksom. Så får du förrädaren. Objektifiering måste vi människor ha. Vi kan inte jaga, vi kan inte kriga, och tjejer kan inte överleva skvaller om man inte lär sig objektifiera. Så man måste kunna objektifiera. Man måste kunna lära sig att det där ska inte jag ha på min kropp. Den där spindeln ska inte sitta där. Den där ormen ska inte slira där just nu. Där liksom så här. Och det måste vi kunna göra. Och det första vi lär oss hata i livet är som mammas tutte. Och det är därför att vända tillbaka folk till en tutte är så jävla förnedrande. Och det är ungefär som invandrare som kommer till Sverige och berättar om hur de fick bidragsberoendet. Och först var det motstånd, och sen släppte de det, och sen gav de upp, och sen ringde släktingen Afghanistan eller Eritrea och sa jättebra att ni får pengar. Och då hade de redan en storm att de hade jobb, tjusiga jobb och tjusiga kåkar hemma i Sverige. Så då var bidragskanalen där de körde. Men förnedringen ligger ju kvar i botten hela tiden. Det är fruktansvärt förnedrande för en vuxen människa att ta emot bröstmjölk. Det är liksom fundamentalt för civilisation måste vara den principen. Och det är vi godtrogna, naiva svenskar inte fattat. Liksom. Vi borde strypa bidragen så att de skaffar sig ett jobb och kammar sig i håret och tar tag i livet. Ja, precis. Exakt. Då har vi löst problemet. Det är där problemet ligger. Så det är, ja, okej. Okay. Just det. För att så länge man har möjligheten att välja tutten så kommer man göra det. Liksom.
Så länge du har möjlighet att ha lumpen som kille, så har vi räddningsplanka. För om du inte kommer på något sätt hur du ska kunna försörja dig, alltså få en roll för andra killar, ta livet av så de inte hittar meaning and purpose. Liksom. Då gör det, och ska göra det också. Så att om du kommer till lumpen så säger alla andra killar klagar för att man tar ifrån dem ett år och måste göra lumpen. Du tycker bara det är jätteskönt. För äntligen, du går upp i Sverige och du kan hem till för Sverige och så får du jävla ett fucking jobb i lumpen. Och så, så att, men jag har ju en betydelse. Om inte allt, min kropp är kanonmat, vad som helst. Ja, roll. Det är så jävla viktigt för manligt självförtroende. Var ska annars börja bygga någonstans? Tror du att alla har liksom någon sån, vet du, dharma är det man kallar det för, att man har en sån pliktkänsla för någonting liksom. Har alla en rätt grej de ska göra i livet, tror du? Nej, men arketypologi betyder att du vill hitta vem du ska vara. Mm. Ett, den tidlösa arketyp botten ovanpå det vill du hitta hur, vilket uttryck har den idag? Mm. Vilket roll har den idag? Som krigare, historiskt ingenjör idag. Jägare, historiskt affärsman idag. Så du ser hur arketyperna kommer tillbaka i samhället hela tiden. De översätts till nya, ja. Okej, vad tror vi att det kommer vara nästa steg då liksom, när teknologin har tagit över mer? Vad tror vi, om man är ingenjör idag, vad blir man sen då, tror du? Ja, till slut kommer ingenjörerna bygga Gud och du är förmodligen bejäver. Ja. Då är det slut. Vad tror du för övrigt? Bara Söderqvist har den här ekvationen. Det här är sista kapitlet i vår nya bok. Ett, kvinnan föder barn. Yep. Ni är med på premissen? Jag köper den här premissen. Ja, vi köper den premissen. Två, mannen är avundsjuk på kvinnan för att kvinnan föder barn. Jag köper den premissen också. Ja, bra. Svenska män speciellt. Okej, bra. Det är en bra grej med svenska män. Två, det känner vi. Tre, eftersom mannen är avundsjuk på kvinnan för att kvinnan föder barn, föder mannen teknologi. Mm. Det är vårat barn, ja, just det. En sån liten iPhone. Hela civilisationen är bara det. Liksom. Civilisationen är bara det. Allting är civilisation, teknologi. Annars är vi lika dumma som någon som var för 10 år sedan. Det är inte skit på oss. Vi tror att våra barn ska smarta än oss. Vi ligger med fel brud på fredag för korkade ungar i alla fall. Men det är klart att brudarna inte måste uppfinna massa grejer då. De gör ju liv som är det sjukaste uppfinningen. Det är vi som måste kompensera. Ja, liksom. Ja. 50% alltid är att kvinna. Och det spelar ingen roll om de föder barn själva, för de är alltid mer än den grejen på oss. Ja. Alla tjejer är mer än den grejen för att barn. Så att ja, vi ligger så mycket de efter. Liksom. De producerar och har dagis, full kontroll över dagis har de idag. Ja. Alltså, tjejerna har ungarna, det är 50% av dealen. Okej, men det är samma deal jämt. Processa det. Eventet är med alla din teknologi. Okej. Nästa premiss då, det är eftersom teknologin utvecklas över tid medan barn inte utvecklas i lika korkad variation, betyder det att fem sista premissen, teknologin kommer förr eller senare döda barnet. Mm. Det vill säga en dag kommer vi tycka att mannens teknologi är nog bättre än unga. AI kommer verkligen. Det är då vi hämnas på tjejerna så här. Mm. Nu har vi byggt en drönarrobot köttmassa som är så jävla mycket ballare än en jävla ungjävel till. Göra, så bebis är chansning dessutom. Det kan bli en korkad, bebisen jävla bitter insel. Nej, jag kör på det här. Då är mänskligheten över. Slutar bara Söderqvist sin filosofi. Men är vi inte överbefolkade då? Är inte det, nej, det är väl är inte dit vi behöver gå då kanske? Ja, varför inte? Du ser, du börjar vända vid tanken att vad ska vi vara kvar här för? Är så här. Det är en enkel tankelek. Vi säger också så här, vi kommer aldrig åka ut i världsrymden. För så pass snabbt kommer maskinell eller teknologisk intelligens utvecklas att den symbiotiska intelligensen, maskin och människor, kommer kunna ta hand om världsrymden. Vi kommer garanterat skicka AI i världsrymden. Så AI och bakterier ut i världsrymden, kolonisera världsrymden, det kommer ske, men inte vi. Elon Musk kommer aldrig få åka till Mars. Mitt svar, jag hörde om hans plan att åka till Mars, du kan åka till Sibirien, det ligger närmare, det är varmare, det finns ingen där, ta det. Alltså alla, det finns bara någon nedkypen ryss. Du kan ta det nu. Mm. Det är bättre än Mars. Vad ska människokroppar ut i rymden för? De blir galna för 3 dagar. Vi är inte gjorda för det. Så jag tror att AI kommer till andra världsrymden och vi kommer bli tvungna att stanna på planeten. Och det är där mäns hybris idag måste avslöja. Att män som vill åka ut i rymden, titta på dem. Richard Branson. Nej, okult är han nu. De okola snubbarna som inte får ligga med andra ord. Det är de som ska ut i rymden hela tiden. De som får ligga blir inte ute i rymden. Får bara ligga. Eller? Ja. Har du någon åsikt om en polis på sociala medier som får kritik ibland för jag vill höra den frågan. Hur upplever du det ut på fält? För nu polis jag pratar med klagar på en stor omorganisering som gjordes på 2010-talet som har rört till det för dem. Det är det första de berättar. Och de är skitförbannade. Och det sitter kloka kärringar och gubbar som är poliser och ser framför mig. Vi kunde fatta snabba beslut lokalt och hindra massor av saker för att nu är det bara bytt en byråkrati som inte överskår. Upplever du det också i politiken? Ja, det tar ju tid att göra allt. Liksom.
Då stärker det min tes att då måste du också parallellt med det jag pratar om nu, som att riva undan mattan på kriminaliteten, så måste du också dessutom fatta att just nu polisen kraftigt försvagar i Sverige. Absolut. Slänga in fler snutar, bara spotta från ingenstans, kommer inte lösa det problemet. Nej, nej. Nej, men det är det som du var inne på lite grann. Det skrevs en artikel igår, tror jag, av en polis som också skrev att han slutade i samma mening där, att vi kommer inte kunna lösa det här. Med det sättet vi håller på just nu i alla fall. Det går inte. Förstår du vad jag säger då, om jag säger lite provocerande, för någon ska vi ha den här podcasten då. Mm. Heja gängen! Och då menar inte jag att jag inte är på poliserna. Jag menar helt enkelt, heja gängen, då menar jag verkligen politikerna måste fan ta sitt ansvar nu och fatta vad vi står inför helt enkelt. Dels att polisen på riktigt kan bli starkare, och det ska självklart det som polisen brottas så jävla mycket med idag, som till exempel gängkriminaliteten som är så utbredd i Sverige och blir värre hela tiden. Den måste man, första man gör med en fiende i alla strategispel, riv undan mattan på fienden, se till att de inte har någonting som göder dem. Ge dem inte fan en gratis marknad på 30 miljarder med ganska ofarlig vara som heter hampa. Så här, ja, killar blir sega i huvudet om de röker på mycket, men det kan vara bra att de blir sega i huvudet. Ingen blir våldsam mot en brud i alla fall när det är på, till skillnad av sprit. Alltså, det är lite så mycket dumma tankar ändå. Det problemet som svenskarna har kattat upp sig på, finns ju inte en chans att klara de utmaningar Sverige står inför. Det är väl det lättaste att fatta av allting, tycker jag då. Men det... Ja, och sen står det ju liksom, det är 12-åringar och 13-åringar som står i kö idag för att få skjuta någon annan. De vill ju gärna skjuta någon annan liksom. Och någonstans måste man ju börja där någonstans. Varför har vi 12-åringar och 13-åringar som står i kö för att vilja skjuta andra? Liksom? Därför att om du inte har en farsa som står in till nu liten, så kommer du leta efter seriefigurer och andra rollfigurer. För alla killar letar rollfigurer. Okay? Och sen kommer du, när du är 11 år gammal, sin gängledare. Vad har du för andra bilder som du identifierar med? Brist på fadersfigur är problemet. Alltså. Arketypologien måste börja tillämpas. Du har helt rätt, jag håller med dig. Nej, men, och du har väl rätt liksom, att folk kommer ju knarka oavsett om det är lagligt eller inte. Och ja. Det spelar liksom, det finns liksom inte ingen roll. En enda partyknarkare i Sverige som får dåligt samvete för att Ulf Kristersson står och säger med darrande stämma till TV. Om partyknarkare ändå tog sitt ansvar och inte köpte sitt partyknark. Men snälla, det är verkligen ingen som bryr sig. Om du legaliserar istället så kan de köpa knarket på system. Laget så problemet löst. Partyknarkarna har bett om det i 30 år så här. Ja, vi tar vårt knark. Okej, kan vi få ta det och veta vad vi tar helst också? Ytterligare ett problem löst. Så vore det fan så mycket lättare. Ulf Kristerssons fåfänga och storhetsvansinne när han står och säger till partyknarkarna att det är partyknarkarna. Nej, det är ditt fel. Men tror du inte att det kommer bli politiker som skapat en miljö som ska, så alltså det är det som är problemet. Du tror inte att det kommer bli lagligt då? Det känns som att det blir lagligt i fler och fler länder nu. Ja, det gör det, och Sverige bara, nu har Ulf Kristerssons regering gått precis tvärt emot resten av hela Europa och blivit ännu mer låst in sitt hörn liksom. Så det är lite drogputin liksom över Kristersson just så här. Du börjar se ut som en loser gubbe liksom. Så det här var ingen bra grej, och Bard sticker från, jag har inget med tidavtal att göra länge, så här. Jag tycker det är ett stort svek mot svensk ungdom, mot invandrare, mot alla poliser som jobbar hårt i landet, och köra den linjen. Det är så här bara sjukt. Hampa legalisering, definitivt börja den änden. Och sen vill jag säga så här, som psykoanalytiker, de där farliga substanser där ute som kan spräcka psyket på dig, ingen missbruksproblem med dem. Ta bort dem från missbruksvården på en gång. Ge dem över till oss och så låt oss bygga riktiga psykedeliska retriter med licensförfarande. Det är rätt väg att gå. Sen kan vi noga börja använda dem och forska och kolla var fan gör de nytta och sätta in dem där. Det är där vi ska stoppa in de drogerna. Resten sen i övrigt. Ja, har de börjat dra kokain i Borlänge nu, så är det politikernas fel. Då är det tyvärr en legalisering som kommer hela till slut. Det är djupt beklagligt. Men ju längre vi väntar med legalisering, desto fler saker blir vi tvungna att legalisera, därför att det är större än kriminaliteten. För mig är legalisering idag det att folk ska veta vad de stoppar i sig, och framför allt stoppa in kriminaliteten. Det är det som är den stora frågan. Och ju längre du väntar, desto värre blir det. Om jag får fråga, för du har sagt att Tinder har dödat kärnfamiljen, men jag har inte riktigt hört dig förklara vad vi ska göra istället. Vad är lösningen? Vad är framtiden? I så fall, har du något... Så du måste rädda kärnfamiljen? Nej, inte eventuellt eller någon erkänd. Nej, kärnfamiljen hittades på av en preussisk byråkrat på 1810-talet. Han hade inte för avsikt att göra människor lyckliga på något sätt alls. Han hade för avsikt att göra människor frustrerade, precis som alla andra kapitalister. Där frustrerade människor är lätta att styra, och de köper mycket saker som kompensation för att de är frustrerade. Så det var avsikten med kärnfamiljen. Den finns inte i andra kulturer utanför norra Europa. Det är vi som försöker exportera till resten av världen. Och tittar du på kärnfamiljens track record, så ser det ju inte så bra ut.
Och det roliga är med unga tjejer idag att de tror ju fortfarande att så kommer en riddare på vit häst och plocka upp dem och sen ska han älska dem hela livet och de ska kunna bli tjocka och fula och han ska fortfarande bara vilja ligga med dem och ingen annan. Det tror tjejerna idag. Jag brukar säga så att unga tjejer idag som hajar på sin mamma för att de har skilt sig och gift om sig två gånger ska nog räkna med att de kommer nog själva göra det 4 eller 5 gånger innan de pensionerar sig. Det går inte åt. Så att jag vill bara påpeka att kärnfamiljen förstör nog sig själv. Det var en dålig idé första början. Därför jag tror inte att ensam är stark. Jag tror inte två är stark heller. Jag tror på större konstellationer. Men i förlängningen då, då tror du inte på monogami heller, antar jag? Absolut inte. Jag vet inte ens vad det ordet betyder. Det är inte min tjej heller, så det är jättebra. Vi har aldrig haft några problem med den sorten. Snarare så här så att, vad gjorde du förra helgen då? Jag var ute och festade och låg runt en massa folk. Så här, åh, vad trevligt. Var det kyrybor och dvärgar där också? Det, hade, det är min inställning till sexualitet. Ja, men det hade så min kan tjej ju börja med det. Men det, ja, det är väl naturligt att... Det är en riktigt bra tjej som gillar det också. Den sexuella njuten, klart att den blir större om man har fler partners. Eller troligtvis. Och att det är härligare. Men är det inte någonting som eventuellt går förlorat? Om... Ja, du menar att man ska slita och kämpa för att hålla igång intresse för något som är förbrukat? Ja, nej, men jag har inget problem med engångsvarer. Inget alls. Jag förstår inte varför man måste återanvända samma jävla kruka varenda gång. Man kan ju bli trött på och vilja prova någonting annat. Och det kan ju faktiskt säga att man också kan vara ganska tröttsam för sin partner. Nej, jag brukar säga att det kommer till en viss punkt där man ska spice upp sitt förhållande. Och de flesta är misstaget att de föder en massa barn och så får de fullt upp med blöjberg och så orkar de inte tänka på den andra blöjberget och så blir de tjocka och fula och gamla i förtid. Alternativet är ju faktiskt att ta med sin partner på en tantrakurs och spice upp allting och kanske ta med en tredje eller fjärde person. Och, allt och då det lever vi ju förhållandet mycket längre. Fantastisk upplevelse som gör jättemycket underbart. Men det är väl just det här med svartsjuka då liksom, som blockerar. Eller barnen. Ja, men det är något inte att komma mitt problem. Nej. Nej. Om jag ligger med någon som tycker det var himlen som kom till jorden eller någonting och sen blir svartsjuk, då säger jag bara så här, du kanske går och träffa en kvinna som är lite äldre än du själv och pratar om det, för det har inte jag med att göra. Mm. En annan människa svartsjuka har inte med mig att göra. Men, det är ju den personen som vill äga och kontrollera mig och det är ju inte att älska mig. Du äger och kontrollerar mig som jag har varit objekt som ska kontrolleras. Så allt det här med sexobjekt, ja. För det första ska man vara glad man blir sexobjekt. Jag blir alltid glad om någon blir kåt på mig. Det är det första man i min ålder, man blir glad att folk tänder på en så här. För perversa galningar som tänder på en, det finns det alltid. Okej. Det ska vara tacksam. Jag har inget problem med att ha sexobjekt uttaget, för annars skulle könen inte vara intresserade av varandra. De ska inte ens lyssna på varandra. Så det är ju tur att sexualiteten finns. För annars skulle inte ni kolla på brudar och de skulle inte bry dem mer. Så det kan jag börja med. Men den andra grejen är sen att man har för relation, så man måste ta ansvar för sig själv som en vuxen människa. Om jag springer omkring och blir svartsjuk med min partner, det är ju mitt fel. Det är ju min fantasibrist, det handlar inte om min partner. Men så fortplantningsprocessen då liksom, när man ska skaffa eller barn, så finns det ju någon poäng med att ha en trygg familj och sådär. Uppfostran. Ja, det kanske då det är legitimt i något år att leka med tanke på monogami. Nu är det ju så då att när ungen kommer så är det killarna som blir extremt svartsjuka mot ungen. Ja, det plötsligt är det ungen som får patten. Ja, och då visar sig hela tiden att patten var inte för dig, den jävla snorunge. Vuxna män går rakt på fittan. Vuxna män bryr sig inte om patten, de går rakt på fittan. Det är där kvinnan vill ha mannen parkerad. Förspel är inte så viktigt liksom. Nej, den där pattfixeringen är extremt barnslig och väldigt engelsk skulle jag påstå. Men det borde man göra så med. Som du lär tantra så borde du lära att det finns ju faktiskt ett riktigt könsorgan du ska in i en vacker dag. Liksom, så här. Och det är där du kan leverera och där kvinnan kan få lite känsla för det. Mm. Och då upptäcker man att den där patten var ju till för ungen. Under det året så hon kanske inte är intresserad av dig längre. Hon är mer intresserad av ungen. Liksom. Men det där med pattar är väl en trend? Och det är då killar bara blir otrogna och bara ligga runt och sådana saker. Och thai-massage var mer än en massage. Och du vet allt som händer. Då. Och det kanske är mänskligt om man får förstå det. Men det är ju mer otrohet för att man vill ha uppmärksamhet snarare än att det egentligen är ett spännande sexliv. Så jag skulle säga som tantralärare rekommenderar ju inte en kille att bli otrogen då eftersom det kommer en ungjävel. Utan snarare kanske skärpa sig då. Men sen ska man veta en sak, och det här är från data. Mm. Tjejer är helt ointresserade av monogamin efter att ungen har kommit. De bryr sig inte längre. De funderar på andra män. Så fort ungen är ute liksom? Ja, jag har levt i såna här tjej-communities där kvinnor bestämmer allt. Alltså riktiga matriarkat. Jag har levt så. Det är jättespännande. Och där var äktenskapen exakt ett år. Och det är ungefär till ungen kommer ut några veckor efter och sen hej då och ny kar. Men då flyger killen. Så skulle egentligen rent biologiskt efter ett år så är ju ungen och mamman fortfarande ganska svaga väl och skulle kunna liksom bli anfallna av någon sabeltandad tiger. Alltså så som våra kroppar är designade, tänker jag bara. Har du sett en kvinna hur hon blir när det kommer ett yttre hot och hon ger ammar sitt bröst till en unge? Ja, det är då de kan här, lyfta bilar. Titta på björnhorn, det får du se. De kläser ut ögonen på det. Ja, och, men trots hur farliga de är får de ändå spö av en man som är fysiskt överlägsen. Eller? Så det spelar väl ingen roll hur mycket temperament hon har i naturen? Liksom. Alltså, tjejer är inte dummare att de befinner sig i någonting som antropologiskt kallas den inre kretsen.
Okej, okay, så tänker du, om du pluggar antropologi som jag har gjort och sen applicerar det, då åker du till Nya Guinea och Brasilien i djungeln och så sitter du med stammarna och så jobbar du där. Du upptäcker med en gång att det finns liksom ett torg ungefär i mitten av byn och där sitter en gammal kärringmatriarken och henne alla livrädda för. Hon bestämmer. Sista ordet är hennes. Det är högsta domstolen i stammen. Och sen runt henne har du tjejer. Och en hel del av tjejerna är ganska unga och snygga. Och en del unga tjejer bär en unge på sin rygg. Då upptäcker du att tjejerna är som är snygga för att knulla nästa kille av barn igen. För de föder barnen mellan 18 och 28 års ålder. Mm. Om man vore feminist kan man slåss för att tjejer borde få föda barnen då. Och inte 35 med en klinik i ryggen. Okay? Och sen borde tjejerna plugga när de är 28 till 35 och skaffa sin högre utbildning och göra karriär med 35 och 70. Då hade de verkligen lämnat patriarkatet, bestämt reglerna själva och anpassat för sin egen kropp. För det är ju riktig biofeminism. Vad sa du? Vilken ålder borde de föda barn? De borde föda barn med 18 och 28. Mormödrarna tar hand om ungarna. Det är mormödrar och farmödrar som har många ungar att ta framförallt hand om varann. Då är ungarna inte stor. Dagis är en skitbra idé. Jättebra idé. Jag slåss för dagiset. För det är egentligen bara en återgång till någonting som funkar i varenda stam jag har sett. Ungarna ska vara en stor hög. Killar och tjejer med varandra och så leker de doktor och sånt där. Och så får de hålla på med det. Och sen när de kommer upp på tonåren då tycker killarna att det är skämmigt att vara med tjejerna och kvinnorna. Och då får killarna göra mandomsprovet. Och då får de flytta över till männens hydda och de får lära sig gå i skogen och jaga och så får de lära sig vara män. Jag tänkte bara, det och sen får männen, de får inte ligga förrän de är 28. De ligger mellan 28 och 40. Det är då som deras tid är. Det är porrunk innan. Det är verkligen det. 28 till 40 ligger männen. Därför är männen äldre kvinnor. Varför då? Varför tror ni att männen är äldre innan de får ligga? Innan matriarken får ligga? Men det är då de har förskaffat sig resurser och annat som just status. Det. Som just det. Och är det naturligt intressant. Gäng. Det är därför det med gäng är så intressant. Poliser är bra idag. Mm. Gäng är fem snubbar. Gäng är fem unga snubbar ihop och de måste först ut i vildmarken och visa att de kan överleva. Och fem är de för det ojämnt tal för att kunna fatta majoritetsbeslut. Okay. Så de åker ut fem i djungeln och sen kommer de tillbaka och visar att de kan klara sig. De har överlevt. Och då ser matriarken, snyggt gjort jobbar. Nu måste ni ut i djungeln och släppa hem något. För kommer ni inte hem med någon jävla fucking dovhjort eller ett vildsvin här? Är inga mina tjejer tillgängliga? Det är ingen ritual, ni får inte ligga. Varför de äldre snubbarna ligga? Och det är det som gör att killarna ligger i stammarna mellan 28 och 40 års ålder. För de har testat vad de går för. Och det är det som heter provision. Så det är, killar borde inte få ligga överhuvudtaget innan den håller. Men finns det inte risk att man blir aggressiva? En kille som inte parkerar en stor röd Lamborghini utanför hennes dörr. Och kommer in och visar att han har provision. Han har pengar i bankboken. Och är protective, det vill säga jag skyddar dig. Kommer någon annan snubbe föran och jävlar slå ihjäl dem. För nu ska jag ta hand om dig. Det är ju det som tänder tjejerna. Det här är så djupa biologiska signaler. Det ska man ju leka med och inte slåss på. Men det finns väl fler statusfaktorer än det. Alltså folk som är väldigt roliga eller folk som är väldigt attraktiva. Så det finns ju resurser där. Är väl du sa roliga före snygg här. Ja, det tänker jag. Vet du vad? Unga tjejer bryr sig inte så jävla mycket. Det finns däremot en annan stor sexmarknad som Tinder upptäckt. Det är milfar. Jag har också upptäckt det. Ja, okej. Okay. Tjejerna är lite skakiga nu för tiden. Så där. Och tjejer kan ju påstå lite vad som helst och killarna kan åka in. För det är ju faktiskt som har hänt senaste åren. Jag har ju varit kritisk mot det och sagt att vi får jävligt många sexbrottslingar dömda idag som vi inte skulle säga gjorde våldtäkt för 10 år sedan. Ja, men vi hörde våldtäkt. Det när du var i sista måltiden där. Ja, men det är så. Jag skulle säga att killarna själva, först är det ju om du blir inlåst att du läser domstolsprotokoll och läser juridik, för det får du alltid läsa om du sitter inne. Okay. En tredjedel av killarna sitter inne är riktiga våldtäktsmän som vi gärna skulle slita huvudet av. För det gör vi killar. En tredjedel av sloppy sex, skitdåligt sex, osköna snubbar, lätt autistiska, var full, dålig kväll, tisdag, mitt i vintern. Och den fula brud gick man hem med och sen sa hon någonting till hon oskön till sin tjejkompis nästa dag som är lite aktivist och så blir polisanmälan som blir fällda. Den sista tredjedelen ska jag säga rent framade killar. Det var med. Ungefär något sånt, men vi har problem med det. Men nu lämnar vi det. Jag tänkte innan vi tappar det. Jag har inget problem med inlåsta killar, för de skärper sig ofta överhuvudtaget. Det är en väldigt intressant tangent för när vi tappar här, så tänkte jag bara ställa en fråga till er. Och det är just det här med start och resurser och sådär som är superattraktivt. Ja. Tror det här med liksom romans och någon form av X-faktor? Men jag skulle säga att du behöver ju inte ha resurserna om du går på milfarna. Ja, då behöver man inte det. Men det var min poäng. Så avsluta milfspåret så är vi kvar i samma spår. Poängen är att en kvinna i 40-årsåldern är jäkligt kåt. Det händer till där och det är kuk direkt de vill ha. Liksom så här. Jag älskar sådana kvinnor. Jag är ju dessutom en äldre man. Men ska du drar alla lite samma kammare. Och de springer efter toyboys. Liksom. Och det här tror jag är mekanism. Det här unga killar i sina gäng i 23-årsåldern får lära sig att ligga. Och jag ser till 23-åriga killar idag. Egentligen ska inte jämnårig tjej bry sig om dig. Du har inte bevisat något.
Du har inte varit ute i ditt gäng i vildmarken. Du har inte kommit igång med karriären. Vad är motsvarigheten till vildmarken nu? Liksom? Vänta. Ja. Nu är det ADD jag avbryter mina. Ja, okay. Du har inte bevisat att du går för någonting än. Det är därför du är bättre att få tränare istället för att kolla på en film. Men fan, ligg med milfarna. De är till för det. Och varför är 40-årsåldern? Mm. För historiskt sett för det är kanske aldrig kvinnor 40 år gamla. Just det. Deras reproduktionsorgan lägger av i 29-30. Så kvinnor i 40-årsåldern, det är därför vi frågar, varför tänder kvinnor till så jävla mycket i 40-årsåldern och har liksom 5-10 år till när de verkligen går igång? Mm. Det är för att det är där de lär unga killar att ligga. Och det har jag sett antropologiskt. Så jag brukar säga att killar har två slott som ska pricka in. Milfar när man är 23, ut i världen visar vad det går för, min stil gentleman, lär dig dejta, mellan 28 och 40, tell guld. Så det är mitt råd till killar. Det är alltså äldre kvinnors uppgift att utbilda de unga männen då för kvinnorna i sin egen ålder. Ja, liksom. För man måste utbildas i sex. Ja. Alltså, det är så. Jag läste det här, det tyckte jag var jätteintressant. Att du och sluta spruta för guds skull. Liksom. Alla unga killar som bara lite så här, det är ingen tjej som gillar det. Tjejer vill ha älskor i sex timmar. Fatta det liksom. Så här. Inte, nej, det var jag på det är höga krav. Alltså. Det är, den konditionen är det få som har. Liksom. Det är ju klart lättare att hålla på i sex timmar om du inte sprutar. Har du testat? Ja, du menar att man ska hålla orgasmen i sex timmar? Man ska inte försöka komma en annan gång. Nej, du ska inte komma då heller. Man ska inte komma, komma alls. Man ska aldrig komma. Men jo, vid reproduktion. Påven har rätt. Alltså, för man tappar energin då. Men det är hela poängen. Det är, det som är, det är då man är klar. Men man är aldrig färdig annars. Nej. Det, vad tror du tjejerna gillar? Att man aldrig ska vara färdig. Man men ställa ska du, en tjej är en traktor. Alltså, det är ju trögstartat att rulla igång och sen rullar det igång och sen rullar det igång och sen rullar det igång och så ska det jobba. Och killar det en raket. Så jävla en fitta, det är en komplex värld alltså, det är mycket grejer här liksom. Men när du rullat igång det här maskineriet och det här maskineriet inte får nog och det inte kan ta slut och hon plötsligt ligger och skriker att hon vill ha tre killar till och det ska bli gangbang grejerna, då har du börjat leverera. Kommer du inte dit och du har inte lärt dig någonting än. Okej, okay. Men då har jag nog inte lärt mig någonting. Alltså, kvinnliga sexualiteten är en vulkan, det är helt fantastiskt. Ja, nej men det är ju fantastiskt det där. Det är ju inte en sexdocka du ligger med, hallå? Mm. Faktiskt. Det finns att jobba på. Det finns definitivt att jobba på. Så lite respekt här för tjejerna faktiskt. Och för milfarna. Ja. Men, två slott, så har vi lärt killarna det. Sikta in på de två. Bra. För att gå tillbaka till grunden här då. Finns det, jag ser ju supermycket fördelar med polygami här som du förklarar. Liksom. Finns det någon fördel med monogami som vi liksom inte har nämnt? Kan du, om du ger det starkaste argumentet för det. Om du bor ensam i torp i skogen och din partner råkar vara en brud och det är 800 mil till närmaste hus så kanske monogami några veckor kunde vara intressant lathet, innan du ger det på en dovhjort. Liksom. Men monogami finns inte, i alla fall inte bland män. Så det är bara teater. Men dagens ersätter monogami, det funkar. Är det du det är menar? Ingen som lever monogamt. Antingen är du otrogen bakom din tjejs rygg eller också tar du med henne på spännande sexklubbar. Det är vad som är händer, tro mig. Men jag tänker på båda. Jag är gammal nog att inte tro på en enda kille. Hon sitter någon och påstår monogam, tittar på mig och säger att du fan ingen val. Om du får en brud överhuvudtaget skulle du vara glad för du är så jävla ful och tråkig. Så du kan ju sitta där och låtsas som monogam eller pingstvän. Men det är ju liksom, just den det, grejen. Det är ju ingen, det är ingen som vill ligga med dig. Så att du måste ju fråga en snygg snubbe med en fet balle som alla brudarna vill ha en stor Lamborghini. Om han är monogam. Nej, det är han ju aldrig. Du måste ha det måttet att mäta. Men det som Jordan Peterson brukar dra som argument att det är bra för samhället för att problemet är att det är liksom de snyggaste männen får ligga med alla andra. Jordan Peterson är inte liksom. En sexgud. Titta nej, på det, han får ju aldrig ligga. Det fattar hans fru är toppen. Okej. Okay. Hon är jättehärlig. Ja. Hans dotter är galen, men väldigt, väldigt sexy. Men Jordan själv är Jordan, jag känner Jordan. Jordan är ju bara en jättenördig college-professor som liksom, du vet, håller så här mellan benen. Han har ju aldrig fått leva ut sin sexuella fantasi. Fått, liksom. Jag tycker ni ska fråga mig och inte Jordan Peterson om sex. Ja, alltså, ni ska ju fråga någon som har ett sexliv till att börja med hur man får ett sexliv. Du frågar ju inte någon om bilar när de parkerar en Trabant utanför. Du frågar någon om bilar när de parkerar en Lamborghini, eller hur? Så är det. Hur har du lärt dig allt om sex? Genom att ha sex. Det är practice jag har sålt sex också. Man kan inte sälja kärlek, man kan sälja sex. Jag har gjort allt som går att göra. Jag är med dig och jag tror också på polygami. Jag försöker bara leka djävulens advokat lite här. Liksom. Och då är det väl som sagt de här som är starkaste argumenten. Men du köper inte någonting av det. Men om alla de snyggaste killarna är de enda som får ligga, blir det inte massa bitterhet och problem i samhället? Så fler incels som blir hemska? Jo, då får det bli det då. Fucking losers, skärp er. Okej, så det är killarnas problem. Vad ska vi möta små pojkar? För. Ja. Tjejerna vill inte ha dem en fet chans. Varför ska du lyckas med någonting i så fall? Nej, okay, men jag håller första med. Året du fick i skolan av ungar och frågade om de skulle bli mobbade eller inte så var det så här.
Ja, hur lyckas man inte mobba? Man är snygg. Okej. Om man inte är snygg då går man hem och gör sig snygg. Okej. Om du inte ens är med på någon av de två punkterna så fuck you, du ska inte få ligga. Så enkelt är det. Tjejerna har rätt att nobba dig. Punkt slut. Och det får du lära leva med. Nej, tycka synd om incest. Men det är som att säga till någon när de är 23 år så här. Du ska fortfarande få blöjan på dig fast du fyllt 23. Liksom, så här. Men får man slå ihop de här två grejerna? För man säger ju att den gemensamma faktorn hos framgångsrika män är böcker, bokhyllor och hemma då. Och som monogama föräldrar. Ligger inget i det? Nej. Vem har påstått det? Vad kom det ifrån? 10 000 timmar och säkert Jordan Peterson. Jag vet inte, alla möjliga källor jag böcker och skit. Men alltså, tror ni fortfarande på Jordan Peterson? Ja, vissa grejer, men... Med sina små pojkar vet du, vi har inte börjat tänka själva. Men du vet, det är en trygghet. Han har inte läst Lacan och sånt där, då ska man se upp med en gång. Han vet ingenting om psykoanalys. Han citerar lite Freud och Jung och sen är det slut. Ja, nej okej. Okay. Gå tillbaka till vad han argumenterar för eller emot oss i alla fall. Nej, men han sitter ju bara rädd för sex och sen argumenterar att hans modell är bra. Okej, okay, vill du vara Jordan Peterson? Kör Jordan Peterson. Okej, de killar som kommer till mig vill inte vara Jordan Peterson. Nej. De vill ha sex, har sex, vill ha mer sex och de vill bli bra på det. Okej? Och då lär jag dem helt enkelt, så här blir du riktigt bra på det. Först är jag plockar ner deras ego, plockar ner små bitar, sätter upp det igen, skickar dem på tantakursen och in kommer tre av de snyggaste tjejer man någonsin kan sätta hela sitt liv. Så lär dem, okej, nu ska vi lära dig vad sex är för någonting. Men det är mina tantraskolor. Och det där är ju toppen, men bara som samhällsproblem då. Skit i insatsen, ingen ska tycka synd om dem, men de är ju ett problem i samhället ändå, eller? Hur löser vi problemet? Är losers problem i samhället? Ja, men att de blir fler. Att det blir fler losers hela tiden. Det är inga krig som de dör av det. Det har alltid varit 30% av alla grabbar som är losers. Men de dör inte längre för inga krig. De går inte ut och skjuter i alla varandra. Liksom. Och det är problemet. Så överbefolkning med losers kanske. De kan ju gå till något jobb i alla fall och göra något jobb. Och så kanske de hittar någon tjej som också hamnar på efterkälken. För tjejerna kanske drömmer lite väl mycket när de är 20 med. Mm. Sen blir folk lite desillusionerade. Vi vet... Från sociologi vet jag, det är första regeln i sociologi, att om du frågar en 17-åring vad de ska göra med sin framtid så drömmer de vilt. De berättar alltså bara om maktstrukturen i samhället de lever i. Därför testar du det på 17-åringar. Var är makten? Alla 17-åringar vill göra media, okej. Okay. Alltså ligger makten i media. Det är därför 17-åringar drömmer om makt. Okay. Men 23-åringar, de har ju blivit desillusionerade. De är ju så här att ja, det är jättebra att gå ekonomisk linje här i Eskilstuna och sen fått jobb i Arboga, för det är det bästa man kan göra med sitt liv. Då har de blivit realistiska. Så mellan 17 och 23 rasar många illusioner. Mm. Och då kanske man ska vänta då till tjejernas illusioner också rasar. Och kanske ställ dig utanför psykakuten och plocka en brud som kommit ut därifrån med sitt håll och planburk. Sänka kraven är det viktigaste. Liksom. Det är mycket större chans att få ligga i den miljön än att sikta in sig på en fotomodell när du själv bara sitter och incelrunkar. Liksom. Så att, jag menar, du får ju ställa in dina ambitioner och dina krav efter vad du kan komma till skott lite grann. Och sen kan väl alla lite söta killar lika vad lite beror det på två att folk och skaffa sig en milf, tycker jag. Det är men, bra. Men vad beror det på att de tror om man är någon sån incel att man kan få ligga med någon sån jättesnygg tjej? Varför tror man det? Men de tar väl inget eget ansvar? Eller för mig låter det som att de är inte tar boken Digital libido svarar på den frågan. Den svarar på att den säger att vi har infantiliserat hela vår kultur. Där är Jordan Peterson överens. Problemet med vår kultur är att vi gjort alla till barnungar. Vi har förlängt dagis så att skolan är dagis. Så man kommer aldrig till en process där man blir adultifierad. Det är ett ord som Jordan använder och refererar till mig. Det är jag tycker det är de bästa koncepten av Alexander Bard. Det är adultification. Mm. Det vill säga adultify the world är en gemensam grej Jordan och jag kör. Det vill säga att världen måste igen bli vuxen. I viss ålder måste du faktiskt ha nått vissa mål. Mm. Du måste ha nått vissa mål när du är 13. Du måste ha nått vissa mål när du är 20. Du måste ha nått vissa mål när du är 25. Och den första signalen på att du når de här målen att ett, ingen betalar dig för att du sitter och drömmer och två, inga tjejer vill ligga med dig. Det betyder helt enkelt att får du ingen jobb och ingen tjej vill ligga med dig. Två skrikande signaler som säger att du är fucking loser. Och det första måste du kolla på då var du missat för mål som du borde uppfyllt fram till den ålder där du är. För där ligger förklaringen. Vad ska man göra åt det liksom, om samhället infantiliserar? Man lär ungarna mer och mer helt enkelt hur verkligheten fungerar om man gör det tidigare. Man skyddar dem inte. Och det måste ha fler män runt barn för att kunna tala om. Och då menar inte jag sneaky fuckers som är svenska män som springer omkring och är kvinnor i manskroppar. Utan jag menar män. Man går in och säger till barnen okej, okay, din mamma gav dig villkorslös kärlek. Det är den första stora kärleken, den matrikala kärleken. Liksom, det är bröstet när man är liten. Det är barnmorskan som möter dig med ett leende när du föds. Det är grunden i att det finns en kvinnlig moderlig kärlek där i botten. För alla framgångsrika män har haft en bra mammarelation. Det är nummer ett. Ovanpå det kommer den falliska blicken in senare. Och det är ju någon man som kommer in utifrån. Det vill säga fadersfiguren eller snarare farfar, någon man som har framgång i livet, så kommer ju titta på honom. Det är klart att han älskar honom och vill honom väl, men vad han gör att han först tittar på världen, sen tittar han på dig och sen du ska inte tro så mycket om du själv ärligt talat grabben, nu ska jag lära någonting för ditt eget bästa. Det här är vad du borde fokusera på, inte det där.
Och det mötet är så oerhört jävla viktigt. Det måste komma inom tonåren. Och det är där vi fallerar i vår kultur idag. Jag är för dagis kan gärna bara vara kvinnor. Jag har inget problem alls med miljöer som bara kvinnor och bara män är bra på. Men du måste få den falska blicken som kille eller tjej någonstans där under barndomen innan liksom biologin sätter igång tonåren kommer, så du har fått den här känslan att någon tittar i ögonen. Och jag märker att killar är så jävla hungriga på att få den falska blicken. Och deras pappa inte fanns där och det fallerat och vuxit upp en hårt slitande nästan morsa. De är desperata att få den falska blicken. Det är domaren som tittar på dem och säger: nej, men du följer inte reglerna här. Det kommer inte gå. Eller du har inte sett dig själv i spegeln och sett vad du är bra på. Eller du har inte lyssnat in vad du ska göra med ditt liv. Utan du drömmer om helt galna saker som aldrig kommer hända. Och det är det den falska blicken ska ge killar. För att återknyta till det som vi pratade lite om innan här, just med de här ritualerna att män går ut och bevisar sig i djungeln och sådär liksom. Det finns ju ett problem generellt sett att det inte finns något riktigt mandomsprov nu i samhället liksom. Får man väl ändå säga, vad skulle man kunna presentera för alternativt mandomsprov i ett modernt samhälle liksom? Vi bygger ju en mansrörelse i hela Europa idag. Vi jobbar i många länder och det bästa är Östeuropa, Tjeckien och Polen. Det är ofta farsan och tonårssonen som åker tillsammans på camping och borta en hel sommar, det är kajakpaddling och sånt där, och farsan och sonen är ihop. Och där har vi ceremonier där farsan förklarar sin sova för han älskar honom inför de andra grabbarna. Och sen får alla killar gå upp och göra ett riktigt svettigt test och bevisa för farsan och de andra männen att de är redo med män. Och sen är de intagna. Mm. Och det är precis som det funkar i alla stammar jag har studerat. Det här är skitbra för killarna. Ja, det skapar en riktigt sur relation mellan farsan och sonen. Men skulle vi inte haft obligatorisk värnplikt? Jo, jättestor. Värnplikt, jag var mot den när jag avskaffade. Liksom. Det här är att fullständigt missa poängen. Värnplikten är dels att försvara Sverige mot yttre hot. Det är det ena. Och få alla att känna att Sverige är värt att försvara. Ah. Det är ju det du gör. Dessutom tar du bort ett år av frihet från människor och tvingar på dem att nu lyder du någonting som är större än dig. Det är Sverige. Det är skitnyttigt. För det är också mot narcissism och självtagenhet att förstå att det finns faktiskt något som är större än dig. Det är din stam eller din nation. Det är större än vad du är. Det är jätteviktigt för killar, för annars kan de inte tro att det finns något större än dem själva överhuvudtaget. Mm. Då finns det inte äldre män som de också måste underordna sig. Vi måste lära oss underordna oss rätt saker i livet, även om vi frågasätter det. Annars funkar inte ett samhälle. Mm. Därför är det skitviktigt med värnplikt. Det är skitviktigt att sno ett år av ditt liv och du får lära dig att det här är en viktig grej. Det heter nationen. Vi håller ihop för att vi pratar svenska. Vi har territorium vi vill försvara. Och det här är våra principer för att göra det. Här är det, då lägger du grunden. Och dessutom, när jag till den generationen fortfarande gjorde lumpen. Och här var det bästa med lumpen. Precis de killarna som fallerade när de var 18-19, som ramlade igenom, inte klarade gymnasiet, lumpen räddade dem. Mm. Fixa till dem, gjorde dem till karar, du vet, gjorde dem pitching-grejen. De kom hem med strukna skjortor, var lite stiliga alltihop, och sen klädde de in på stadshotellet efter mot lumpen och fick tjejer och hade ett jobb. Så det är det som är så viktigt med lumpen. Om du gör om lumpen nu till göra socialtjänst tror jag missar det helt. Du måste göra lumpen för killar till någonting som motsvarar maskulina ideal så att man känner hela kroppen och man är stolt över sig själv. Alla incels. Vad är de viktigaste egenskaperna hos en man liksom? Vad som man ska eftersträva? Mannen är negation av kvinnan. Hela min filosofi med Jan Söderqvist utgår från kvinnan. Inget problem med det alls. Kvinnan är det första vi har i livet, i modern. Vi kommer ut ur en jävla grotta liksom. Tyvärr längtar man ofta tillbaka dit. Man ska ju in i en annan grotta. Man skulle in i 6 timmar, sa du ju förut, och hålla på. Det, ja, det är en väldigt annan grotta. Just det, det är inte Platons grotta vi ska krypa in igen. Ja, den där tutten var ju rolig där. Och sen vill man ju se en annan viril tutten för att man ska liksom egentligen tänka sig att ens barn ska suga den där tutten. Inte att man själv ska ligga där och kladda sig. Men i alla fall, det är inte sexualitet, det kommer senare i livet. Men jag skulle säga att kvinnan kan utgå från mannen negation, så jag ser den falliska blicken. Lägg märke till vad det är för någonting. Det första är den matrikala blicken. Den villkorslösa kärleken. Okej. Mamma släpper aldrig dig ifrån dig. Problemet med mamma är att mamma ger alla guldmedalj när man åker skidor. Okej. Och till slut man tog på att alla får guldmedalj. För han, Losen som kom bakom mig och Insen som inga tjejer vill ha får också guldmedalj. Tyvärr, kvinnor ger guldmedalj till alla. Okej, jättesnällt. Men det är inte så världen funkar. Och då växer dig en negation. Då växer det enormt på att du måste ha någonting annat i det. Och det är därför både killar och tjejer fantiserar om att manskroppen, pappakroppen och står för något annat än moderskroppen gör. Och då producerar, det heter fallos, då producerar vi på den falliska kroppen, den som har kul, producerar på den, det som vi behöver som inte finns i kvinnokroppen. Och det är därför psykoanalysen i Sverige, det är kvinnlig psykoanalys. Det är att vi måste bort från mamillan, bort från bröstet, mot fallosen som barn i 1-årsålder. Och gå mot fallosen, det blir barn och säger kan själv. Yep. Och så härmar vi den vuxna världen. Och det härmar det falliska. Så här är man i den vuxna världen sen. Och det är där mannen kommer in. Mannen kommer in som det som man inte är född av.
det som står för det vuxna livet. Så för barnens, i barnens värld symboliserar mannen, han är ute där i världen, han kommer hem och levererar, han skyddar oss. Och manskroppen är det som står för det vuxna livet. Och det är självklart, här i Freud, det geniska. Man kan säga det är det mamma vill ligga med. Men jag får inte göra det. Men självständighet överhuvudtaget, eller? Alltså att det representerar självständigheten. Ja, liksom. Vuxenliv. Liksom. Yep. Det är det som vi har slagit sönder i vår kultur. Vi har plockat bort mannen som mannen inte ska finnas och skapa något slags kumbaya, alla Gudrun Schyman, alla sjunger i takt och alla sitter på dagens sjunger alla dagarna. Och det är därför jag har sagt när jag debatterar med Gud. Men vill inte vara där. Det är som TV4-underhållning. Vi vill aldrig vara där, vi män. Inga män tittar på TV4 längre, för det är bara tantprogram. Ingen vill se skiten. Inga män vill se. Det där är ju inte vår värld. Utan vi vill ju hålla på med racerbilar och vara ute i naturen, och sen vill vi ta riskfyllda saker och kasta små bankhopp. Alltså, det där är inte med. Så man representerar en vildare vuxnare värld ute där man tar risker. Och för att man tar risker får man belöningar. Och det är det som du måste få företag. Sen i tonåren ska du vända dig mot fallus för att bli fallus själv. Spontan teori är då bara förlängning förlängning av det här då. Kan man då säga att alltså anledningen till att om gammelmedian har blivit då mer kvinnlig på ett sätt, är det därför att alltså alternativmedian är den mer manlig då och mer självständig? Exakt. Jag har aldrig tv längst till folk jag på YouTube, för jag vill nå fram till unga killar och dialog med dem, och sen kommer många tjejer med på kuppen med. Vi har 95% manliga tittare. Men tjejerna följer sen bara snygga killar där. För de här trenderna vinner du snygga killar, vinner du allt. Så funkar alla samma. Men jag undrar, för de här trenderna ser man ju på fler sådana, att det är fler kvinnor på universiteten och sånt nu för tiden i de här systemen. Liksom. Men glöm inte att vänstertjej klagar idag på att de måste gå i blockgränsen för att ligga. Vänsterkillar duger inte längre. Nej, men det är väl för att de har blivit sådana östrogentuttar på män. Liksom. Soja boys. Liksom. Så det, alltså, det finns att, någon... att vara inställsam hos tjejerna och gå emot killar är en jävligt dålig strategi för att få ligga. Det är ju pillertrillare i Aspudden, som man kallar dem här i Stockholm. Det är som hipsterkillar som går kring ett piller dagar och rullar barman framför sig, och kuken står inte längre och tjejerna drar. Alltså nya stora grejen ju sexuellt i sig, det är radikal feminist som ligger muslimer. Självklart, folk kan inte ligga med de här insmickrande jävla tunt killarna längre. Och de killarna har varit grundlurade. De tror att nej, men jag ska förråda mina bröder med en gång och sen ska jag hålla med tjejerna. Och det blir någon annan. Och så går de på shit. För tjejerna shit testar ju bara hela tiden. Och kollar ju bara om vi håller. Ja. Tjejerna testar bara. De kan ju stänga över varje och kolla att vi håller ihop. Och sen blir vi imponerade. Sen, för är det inte just så att det som avgör en mans status är den statusen han får från andra män? Alltså, och det är det som gör att han blir attraktiv i kvinnors ögon. Jag har testet på manslägen. Jag brukar köra första kvällen. Det är köra så här. Är det någon av er killar i rummet som försöker inte bekräfta sig hos tjejer? Svenska killar räcker upp handen. På lacken och tittar på dem och säger: vad är det för fel på er? Det där slutade med att ni var 12. Det är tjejtjusar i plugget. Nej, bekräftelse var man från män. Kvinnor levererar man till. Vi ligger, det gör inte ni. Och du ser, det är så skönt att se polacker och svenskarna sitta på polacker och säga: här är det vi som är civiliserade. Ni är fakt i huvudet, ni killar i Sverige. Ni får gå med, annars kommer vi att ta era brudar. Det låter inte som att Sverige mår så bra när du pratar. Hur tycker du att Sverige mår? Nej, men Sverige, skitmycket bra grejer, men vad vi saknar i Sverige idag är sunda jävla manliga ideal för män som står upp för kvinnor, står upp för män och är säkra och trygga sig manligt. Och det är din kropp, din biologi som berättar vad det är du ska göra. Och det underbara med arketypologi är att när du ser hur män och kvinnor är beroende av varandra för att samhället ska hålla ihop, ja, men då älskar du det. Jag konverterar till zoroastrismen. Den här religionen i Persien från början, ursprung till islam och sånt där, men vilket coolt. Det är som att konvertera till judendom istället för kristendomen. Liksom. Okay. Och som Zoroaster kan säga att den religionen har praktiserat radikal jämlikhet mellan könen i 3700 år. De här tjejerna ni ser i Iran idag som sliter av sig jabben och får några mullorna, det är zoroastriska brudar. Det är inte muslimska tjejer, de kommer sen. Det är zoroastriska tjejer som säger: men nu räcker det med dumheterna. Liksom, så här. Ni kan inte låsa in oss längre. Vi kommer från en kultur där kvinnor och män har varit jämställda i 3700 år. Det är det samhälle jag vill ha, och det är därför jag säger och jobbar med unga feminister. Jag säger så att istället för att hålla på med radikal feminism borde gå ännu radikalare i att hitta kvinnokroppen och gå tillbaka till den. Jag tycker kvinnliga företagsledare ska lära sig yoni-massage hela skiten. Hitta sin kropp, sin sexualitet och hitta styrkan i den och sen gå ut och vara kvinnliga ledare. Fråga bara så här, funktionen kring status och så här, när kvinnor typ så här köper Gucci-väskor eller så där, så är ju det uppenbart att det är för att imponera på varann och inte på män liksom, tänker jag. Och imponera på att man lyckas få en karsmärk kreditkort. Ja, och det också kanske. Men det betalar ni gärna för ni är dumma i huvudet, för ni killar. Varför finns det en statuskamp mellan kvinnor där? Vad är slutmålet? Varför vill de trycka ner varandra? Nej, de vill inte trycka ner varandra. De håller på att shit-testa varandra hela tiden för att kolla vad som är svag och inte kan följa när man knallar iväg. Alltså, vi är nomader.
Tänk att du är den gamla kärringen och du är bekymrad för dina tjejer i stammen. De alla är yngre än du. Du är äldst. Okej. Okay. Då blir du måttstocken för du kan gå. Om du inte kan gå och hoppar ner för en ättestupa på en gång, någon annan kvinna blir nästa kvinna, hon tar över din roll. Så länge du kan gå, går du längst bak. Sista positionen ut i nomadstam, äldsta kvinnan. Och då har du en enkel historia som berättas för dig kvällen före innan man ska röra sig. Om ni inte går framför äldsta kvinnan, åker ni ut. Killar måste gå först, tjejerna kommer efter och ska vara skyddade, och tjejerna är ofta gravida och ska föda barn, eller om inte annat de mormödrar att ta hand om unga nästa steg. Hela vårt arv, vår framtid bortom vår egen död som män, ligger i våra kvinnor. Kommer du ta våra kvinnor? Det är våra kvinnor. Vi skyddar våra systrar som skyddar. Det är stammen som rör sig. Den. Matriarken är sist ut. Det betyder att tjejer föds ständigt testade varann. Så vad tjejer säger, kolla nu, klarar det här? Klarar det här, va? Så här. Ständigt fikande, ständiga berättelser med varandra, ständigt jämförelser med Gucci-väskor och sådana saker, och ständiga tester att man håller. Och det är för att tjejer ska överleva, för när man rör på sig nästa dag måste man vara med. Och tjejerna vill inte lägga ner tid på en tjej som inte pallar och knallar. Men inte hela poängen är därför, om man, så djurologiskt är det här. Om de då lyckas snärja en man då, räddar inte han henne då? Plockar inte han henne med? Liksom. Att han bär henne i sådana fall. Det är inga män som lyfter och bär några kvinnor i en stam som är i rörelse. Det är fet skönt. Man har inte ens äktenskap. Om man är gift och har barn. Jag har aldrig någonsin i en stam sett en liten hydda för honom och henne där, liksom, där Adam och Eva eller Romeo och Julia bor. Liksom. Det finns inget sånt. Men om man har barn med den kvinnan som går sist, då bara skiter man i den. Man skiter i vem som är farsa till ungarna. Ingen i stam bryr sig. Alla ungarna står under hövdingen och under matriarken. Alla ungarna tillhör stammen. Men nu lever vi inte i en stam på det sättet längre. Det är det moderna samhället. Så om min fru liksom biologiskt inte kan hänga med. Biologiskt lever vi där fortfarande. Ja. Så du menar att om som ett modernt exempel liksom, om man är det typ att kvinnan får cancer och dör, att man bara går vidare då med sitt barn liksom, att man släpper, eller vad skulle man kunna säga är en motsvarighet till det moderna samhället? Jag kan ge dig ett tips. En familj på bara två personer och ungar är jättesvag. Okej, så du tittar på data från hela världen idag och kollar var lever familjer bäst och klarar sig bäst, lägst skilsmässofrekvens, där man har ett koncept av familj 40 personer. Typ Italien kanske, eller? Indien klart bättre. Indien är bättre. Okej. Okay. När jag jobbar i Indien så lär jag ungdomar idag att göra self-arranged marriages. Det vill säga, det är inget fel på arranged marriages. Det är bara ni själva som ska välja. Och dit är Indien på väg idag. De vill inte ha vårt skit. De vill inte ha kärnfamiljsidealet. De vill inte ha trasiga äktenskap. De vill inte ha en stad som Stockholm idag där liksom skilsmässorna går upp till 4-5 stycken på livstid och varenda unge hoppar mellan olika ställen och hittar aldrig en fadersfigur någonstans. De vill inte ha den här skiten. Det är problemet med Sverige. Det är inte någon brist på pengar, det är inte brist på god vilja, men vår högfärdighet har gjort att vi har trampat rakt in i en kultur idag där vi är jävligt oschyssta mot våra ungar. Och det är inte mer tid ungarna behöver heller. De behöver tydliga jävla ideal som de själva kan leka med andra barn för att försöka uppnå. Barn vill ha lekstugor. Barn vill leka vuxna. Barn vill leka att de en dag ska vara vuxna. Och det är inget problem alls om en tjej eller en bög plockar upp en docka och en flata eller en straight liten pojke plockar upp en lastbil. Helt okej, okay, helt rimligt. Det är så de funkar, ungarna. Om ungarna får göra det här kommer de hitta sina arketyper. De kommer bli stolta för att de män och kvinnor och äldre, och de kommer funka jättebra. Men du tror att den här typen av familjer, de skulle inte brytas upp av polygami heller då? Utan för där är man en större familj då egentligen, som en liten stam där man har relationer inom den familjen. Eller? Tjejerna bryr sig inte vad du ligger med när väl ungarna har kommit. De bryr sig om det innan, och sen bryr de sig om social trygghet. Tjejerna säger till dig att de vill ha protection and provision. De menar de protection and provision. De menar inte dig. De menar ett fett bankkonto och ett kreditkort som kan köpa Gucci-skor och imponera på andra brudar. De menar inte dig. De menar att de blir skyddade och att någon skyddar dem så att ryssen kan komma och ta Gotland och Sverige, utan att de är skyddade. De menar att de är skyddade när de går hem från krogen på kvällen fast de är lite väl fulla och alltihopa. De vill kunna gå med en kort kjol i alla fall. De är skyddade. De vill att polisen kommer och skyddar dem på gatan. De menar att de vill vara skyddade. Tjejer menar protection provision. Det har inget med dig att göra. Men så det är skyddet som du säger då? Det måste sluta tro att det har med dig att göra, för tjejer bryr sig. Det är skyddet som är viktigt, men man är uppenbarligen inte skyddad då om man inte kan gå i stammen då, att man är längst bak. För då kommer ingen man och bär dig, för du är inte skyddad. Jo, om du tittar på en stam går så är det män runt om. Den yttre kretsen är runt om tjejerna och framför. Men om du har trillat och inte kan gå själv liksom. Alltså, det är ingen som bär dig. Det är det du säger. Om du har fallit, du kommer inte bli buren. Nej. Du måste ändå kunna gå, men... Ja. Ja. Okay. Annars är du sönder med de andra tjejerna. Det är inte ditt problem. Nej. Man har inte absolut skydd, man då. Svag tjejer är allergiska för svaghet. Och svaghet hos tjejer är en oförmåga att kunna röra sig, en oförmåga att kunna ta hand om sig själv och bära sig. Det är därför tjejer idag, när vi har den kris vi har med skilsmässa alltihopa, det nya normaltillståndet för tjejerna idag, det är ju flytta in en tvåa i Stockholm, ha ett jobb, betala sina egna räkningar, ha en egen lön och skaffa en hund.
Och sen, lite chihuahua helst, liten sån arg, ja, och sen ligga med någon kille ibland och kanske skita av barn. Och det är det, det tillstånd tjejerna går in i nu för att hålla ihop. Liksom. Där klarar de sig utmärkt. Däremot sätter du en vanlig straight kille i en ensam lägenhet i Stockholm, då går han ut av livet av sig. Mm. För han sitter ju bara dataspelsrunkar omgående. Alltså han förstår inte alls hur han ska hantera. Den här miljön vi har skapat storstaden klarar ju tjejer och bögar, men det klarar ju inte straighta män. Och lesbianerna har flyttat ut i skogen för länge sedan. De vill inte vara kvar här. Så att straighta män borde ju flytta ut i skogen idag för att klara sig. Och sen försöka förstå, vad krävs det för att jag ska få dejta en tjej? Vad krävs det för att jag ska bli en bra älskare och ligga? Vad krävs det för att en tjej ska tycka att jag är ett bra ligg? Ja, men ställ de givna frågorna. Varför blir ju shit-testarna brudar överhuvudtaget? Ja, ett, du är inga polare. Ah. Vad är det för jävla loser? Så kvinnor är bättre anpassade för stadsmiljön än män? Ja. Ja, de är det liksom. Täta miljöer. Byar, städer är kvinnliga. Mm. Täta miljöer, inomhus, kvinnlig miljö. Inne i cirkeln kanske. Inre kretsen. Mm. Okej. Okay. Om du åker till exempel till Israel som är starkt patriarkat och matriarkat, det är trots allt ett overachiever-land från helvetet. Liksom ett av världens rikaste länder, fast 50% i militärbudget. Enormt imponerande. Första bästa hem du går in i, spelar ingen roll palestinier och judar, gå i första hemmet. Kvinnan styr allt innanför dörren. Du frågar henne om du ska skor på eller inte, för det är en öppen fråga i Israel. Okej. Okay. Utanför hemmet, det är klart att deras man är militärgeneral. Liksom och driver techbolag. Liksom så här. Det, ingenstans i världen ser man så tydligt patriarkat och matriarkat som funkar ihop. Ja, det är hemma hos dig då med kommunordförande, pappa och så morsan hemma bestämmer allt, eller hur? Då är ju toffel. Ja. Men alltså, indikret, det är klart att hon bestämmer, indikretsen är matriarkatet. Mm. Vi pratar ju inte om matriarkat, därför blir det så konstigt att prata om patriarkat. Du ska inte ens nämna patriarkat utan fråga vad det är matriarkatet. Det är klart att båda finns där. Var bestämmer kvinnan någonstans? Hallå? Så fort du tätar i inre miljöer, och det blir den inre miljön vi har, och varför är vi män fantiserar om matriarkatet? Därför det föds barn. Mm. Våra ungar, om vi nu är en del i det överhuvudtaget. Fick du ligga på ritualen för att du lyckades? Ja, då är du med och skapar de här ungjävlarna. Och ungjävlarna rinner ju ditt arv. De överlever dig, så den dagen du dör passar du över arv till dem. Och vad du får göra sen i stammarna är ju inte att din unge som är din kopia kommer det, utan det är ju så här, du har en arketyp. Du är en viss typ av man. Och det sen händer det att de unga killarna som liknar din arketyp får lära sig att du är en bra förebild för dem som håller upp sig. Och det är det riktiga faderskapet. Det ligger i det vi kallar mentorskap idag. Där kickar de här grejerna med fadern in och sonen. Japansk kultur till exempel. Varför du har företag i Japan som funkat 1400 år. Det är ju aldrig sonen som ärver fadern i familjeföretagen. Farsan går ut och kollar vem som fan är värd att ärva honom, och så adopterar han den bästa snubben och så kallar hon son. De har adopterat det, alla. Det är därför Japan har företag som hållit i 1400 år. Och när du berättar det för brudar, då blir det så här, åh gud, jag vill åka till Japan. Problemet det är där det sitter. Japan som superkonservativt, och de har ju inte utvecklats på vissa fronter, att de fortfarande har faxmaskiner och sådär, inte tänkt med. Så det finns ju brister i deras kultur också. Det där är fördomar, ärligt talat. Ja, men det är sant. Men det är ju sant också. Vi använder faxmaskiner inom polismyndigheten. Det är inget större fel på min Honda hybrid som jag kör som står ner på gatan. Där det är bättre än Tesla till och med. Nej. Att Japan skulle ligga efter oss teknologiskt, tror inte på det. Liksom, så här. Men du tror inte att deras konservativa värderingar på något sätt har sinkat dem? Konservativa värderingar? Jag skiter inte om något. Jag skiter om något radikalt konservativt. Det finns inget sånt. Jag bryr mig om två saker. Det är en arketypologi. Det är hur vi funkar egentligen. Vi föds med en penis. Fyra penisar i det där rummet. Ingen av oss kanske har fler. Man vet aldrig. Ingen av oss har en fitta. Ingen har en aning om det känns som fitta. Stor, svag punkt. Okay? Det betyder att vi kommer vilja ligga med brudar därför att de har fitta. Och vi förstår inte varför. Och vi kommer aldrig begripa dem. Och därför kommer vi hålla på att jaga brudar till vi dör. Jättesmart gjort av naturen. Som tur är har tjejerna ingen aning om det känns som en kuk. Mm. Ingen aning. Och det är det mysteriet som gör att de är attraherade av oss. Liksom. Och då får du sexuell attraktion. Det håller ihop ett samhälle. Det är biologi. Arketypologi till det. Mm. Ovanpå det finns det bara en annan sorts värderingar som är ganska tunna. Och de heter paradigmatik. Och de följer den tidsålder du lever i. Och den har med teknologi att göra. Så då har det att göra med till exempel ett internetsamhälle. Kommer andra värderingar än ett tryckpressamhälle. Ett samhälle med tryckpressen där alla råd att lära sig läsa, skriva och räkna kommer till ett helt annat samhälle än ett feodalt samhälle där några få kan läsa, skriva och räkna, böckerna handskrivna, tråkiga gamla biblar och alla andra idioter som blir lurade vad som helst i en kyrka. Alltså, feodala samhälle, före feodala samhällen var vi stamvarelser och det enda vi hade var talspråk. Okej, okay. Det är fyra tydliga paradigm. De paradigmen producerar ju världen, och det vi skriver om vår filosofi Göran Söderqvist är hur vi ser hur de nya värderingarna kommer fram ur internet, och så ger vi bara folkrådet
är du smart så anpassar efter det här, för det är vad som kommer gälla. Men det ligger ovanpå arketypologin. Men där är frågan nu bara, sorry att jag avbryter dig. Är vi på vägen i nästa paradigm nu med ChatGPT och AI och sådär? Är det dit som vi liksom... Nej, internetparadigmet börjar på 1980-talet. Det är väl uppenbart att vi lever ett helt annat samhälle för 30 år sedan. Varenda 19-årig brud sitter ju framför häxad Instagram 10 timmar per dag. Mm. Och nu är de på psyket allihop. Alltså, det här är ju typiska problem vi har för att vi inte kan hantera ny teknologi. Och det kommer ta ett tag, och det kallas dialektik. Och under tiden blir det kris. Därför är boken Digital Libido, som handlar om nu och för, är väldigt mörk. Det är väldigt mörkt under paradigmskiftet. Det blir ofta blodiga revolutioner, rörigt och grötigt, gamla system rasar ihop. Jag tror både Ryssland, Kina och USA har brakat i de närmaste 50 åren. Liksom. Och då kommer nya strukturer att hoppa fram som passar nya paradigmer bättre. Och det är det vi väntar på nu och ser vilka de mönstrar. Finns det någon risk att vi fastnar liksom i det här Huxley's Brave New World-grejen? Att det är så att vi kommer fastna i våra telefoner för evigt nu? Att vi bara kommer liksom, att vi aldrig bryter oss loss? Liksom. Det är väl smart att vara skeptisk, eller hur? Mm. Eftersom det är paradigmskiftet. Jacobinerna är där, det heter woke idag. Det är samma grej, de kom under franska revolutionen. Och de var gulliga och snälla, var vegetarianer och pacifister då. Men sen var de allra blodtörstigaste av alla när väl guillotinerna kom. Det är därför jag är så anti-woke idag. Jag vet att de människorna som makar woke-vågen kommer vara de mest blodtörstiga av alla om 5-10 år. Vi ser bara hur historien går igen. Och när historien går igen är det arketypologi. Mm. Det är arketyperna som återföds. När historien är ny och annorlunda, då är det nytt paradigm. Varför är det så, du var inne på det lite grann, det här med mobiler och folk på psyket och så här. Är det en stor anledning till varför vi mår så dåligt i samhället idag, tror du? Att vi håller, vi håller på med sociala medier och mobiler och så, eller? Ja, det accelererar. Vi mår sämre av att vi gör samma saker och inte längre förstår varför vi gör dem. Mm. För att du hade lärt dig till slut vad det innebär att vara duktig och snäll, lära sig läsa och skriva och helst gå på en högskola, få en bra utbildning, tjäna pengar och klara det i livet. Den modellen höll fram till 1980-talet. Nu börjar den rycka sönder. Nu slits den i små bitar. Gå en universitetsutbildning idag är bortkastad tid. Mm. Det är redan klart på flesta. Universiteten är över. Liksom så här. EdTech äter upp dem. Alltså, tech äter upp alla gamla paradigm. Jag jobbar med politik idag med mer medborgerlig samhällsprojektet. Men egentligen handlar det om att nedmontera politiken. För det är klart AI kommer slut politiken. Om du kan rösta på en AI om 5 år kommer alla att trycka AI, inte Kristersson eller Magda. Liksom så. Finns det någonting som inte hotat av AI? Överlägs är Kristersson och Magda. Det är ingen snack om det. Liksom. Men var det inte hotat? Liksom. Var det inte hotat av AI? Vad kommer finnas kvar? Liksom, tror nej. Du? Allt, du kan räkna med att nästan allting vi gör idag som vi tycker är liksom white collar kommer ryka. Mm. Men vi kommer hitta på nya uppgifter åt människan. Frågan är vilka, och vi har inga garantier för att alla får ett uppdrag. Det här är återigen med stammen. Det är därför vi är nervösa idag, för vi har ingen aning om vem kommer klara sig och vem kommer kvar. Inte klara sig. De skriver rätt bra skämt tyvärr, ChatGPT. Alltså. Ja, tyvärr. Vet du vad? Ni kommer göra som jag gör som musiker och fatta. Ni kommer använda AI som en assistent. Mm. Okay? Jag hatar ju musiker, så jag lärde mig spela på syntar. Sen fick jag en sampler, så fick jag en dator. Sen visade jag, och jag behöver aldrig mer musiker. Okay? Mm. AI är bara det, ett nytt verktyg. Ett verktyg. Och de som förstår vad AI kommer använda som ett verktyg och stötta sig själva i det. Men jag hör ju mina ljudböcker nu på AI. Jag hör ju också vad man irriterar sig på AI ganska fort. Förutsägbarheten. Mm. Det är jämnt ström bara, så kommer alltihopa. Okej, då kommer du tvungna att slänga en slumpgenerator i systemen också. För det så var det samma sak med trummaskiner. Första trummaskiner på 80-talet lät så här, det var som någon slog samma trumslag hela tiden. Sen kom slumpgeneratorerna och du kunde inte längre höra någon live-trumma eller maskintrumma. Det är sånt där som AI kommer lära sig. Vilka förmågor tror du är viktigast att hålla fast till och utveckla i den typen av liksom förändring vi nu när AI kommer ta över? Sådär? Vad är viktigast att man liksom odlar åt sig själv? Killar då är ju det första av killar. Okay. Killar slits mellan logos och patos. Tjejer är ju alltid mytos. De är alltid samma berättelse. Såhär. De är ju samma ställe hela tiden. De är ju hela och fina. Men där vill luras av fittan. Liksom. För det är wholeness. Killar är ju splittrade och bråkar med sig själva oavbrutet. Logos och patos är mannens två liksom, arketyper. Det är prästen och hövdingen inom oss. Den smarta jäveln och den starka jäveln inom oss. Slåss med varandra. Och är vi smarta så lär vi respektera oss. För att vissa är starkare och vissa är smartare. Det är ett bra lag. Men slåss mellan logos och patos. Då är det intressant att det som slås ut mer kraftfullt med AI är faktiskt logos. För det är kunskapsöverföringen. Noll rätter. Det är ju vad som händer med internet. Internet är piss dåligt på kraft. Och det är det andra manliga. Så därför betonar jag och säger så att historiskt är det så att ni ska inte lyssna på mig som är bra på logos. Ni ska egentligen fokusera på kampsporten just nu. Och på att lära ligga med tjejer och saker. För att mannens starkaste kort nu framåt är att vara patisk. Kraftfull, känslosam och så vidare. På ett manligt sätt. Okay. Ja, för det är inte bara där rent, ligger det starkaste kortet du har. Det är inte bara rent fysiskt, utan vi pratar alltså ens förmåga att handla generellt sett. Som är det risktagande, till exempel. En AI kommer aldrig ta en risk. Mm.
De kommer aldrig testa ett nytt skämt om andra ord. Så det finns ändå lite potential för komikern. Den kommer bara titta på gamla skämt och skämta på ett förutsägbart sätt. Exakt. Den kan inte göra annat, för det stoppar inte in något annat i AI än det. Mm. Och även om du lägger i hinder och den ska så att säga kunna vara innovativ, för vi tror att vi själva är innovativa för att vi får hinder, det räcker inte heller. Det är mycket mer mystiskt med det patiska narrativet. Det ligger där. Det är därför jag är intresserad av filosofiska saker som porr, riktigt våld. Vad säger de om porr? Får man fråga det? Jag är intresserad. Är det skit? Vad jag menar är, jag är intresserad av patiskt narrativ. Patiskt narrativ är det man alltid ska hålla inlåst och ungarna får aldrig se det. Det är till exempel när någon ISIS-krigare på riktigt live skär av halsen på någon långsamt med kniv. Mm. Det finns ingen skräckfilm i världen som kan likna det. Nej, det är patiskt narrativ. En skräckfilm är ett mytiskt narrativ. Mytos vet vi vet om att det är mytos när vi ser mytos. Vi vet om att det är bara mytos. Jaha, lite läskigt kanske, men nej. Och så kommer någon med en jävla trubbig kniv i Syrien och skör av en hals och du skriker. Porr tillhör den kategorin. Det är därför du inte kan blanda porr och film. Så fort du ser en porrfilm och försöker agera till, jag kan bara hålla käft och ligga. Sådär. Och så fort du försöker smyga in en porrfilm i en film och säga, det här var lite konstigt. Lite too much. Jättefel. Yeah. Det är för att det är två olika berättelser. Och då ska du inte blanda mytos och patos, måste hålla isär. Och det är det som är så jävla intressant. För mannen går mot en patisk, mer patisk varelse på gott och ont. Det är ju riskfyllt också. Vi kommer att utveckla mer patos därför att maskinerna kommer ha så jävla mycket logos. Det skulle jag säga en bombsäker förutsägelse, om man kan tänka abstrakt nu. Mm. Vart mannen är på väg i vårt samhälle mer teknologi. Sen kom ju vad jag kallar det digitala patriarkatet tillbaka och nu ska killarna se upp. Vi får en gratis chans liksom när tjejerna håller på och bråkar och skriker och gapar och är jättetrötta på oss och shit-testar oss och tycker att vi är dåliga i sängen. Vi får en jättechans till. 95% av all tech i världen är manlig. 98% av all tech är män. Därför män, ett, älskar teknologi för det är en krigarkonst, och två, de tar risker. Tjejer hatar de två sakerna. Därför är det öppet mål för killarna att briljera. När jag håller föredrag på KTH och Chalmers sådana ställen, säger alltid, ni vinnarna just nu. Gå ut och ställ kraven. För ingenjörerna kommer äga världen. Teknologin kommer äga världen 100 år framåt. Det ingenjörerna gör idag, det är vår tidskrigare helt enkelt. De bygger det nya. Och det nya de bygger kommer sina landa förhålla sig till. Och de måste göra det med stolthet. Där tror jag kraften ligger idag i en mansrörelse som är stolt och manlig. Och möter kvinnlig styrka. Inte det här sladdriga, jävla, radikalfeministiska, misslyckade shit-testandet, för det är bara en tragedi. Det är trasigt. Ut därifrån. Men du pratar mycket just om vad Victor var inne på, där skillnaden mellan sex och kärlek. Vad är kärlek för dig och vad är romantik för dig? Romantik är grovt överskattat. Herregud, det är ju livsfarligt. Jag brukar säga så att du ska alltid lära dig en sak, att när Shakespeare skrev Romeo och Julia, då var det en komedi. Man skrattade ihjäl så att de här fåntrattarna på scenen. Mm. Romeo och Julia var ju två larviga fjoller. Och då? Ni kommer från Venedigs två rikaste familjer liksom. Och sen ligger ni varandra. Och sen tror ni att ni ska gifta bara för det. Det kan vi gifta med fan. När man ska gifta sig med, ska vi ligga ändå. Alla satt och skrattade ihjäl sig liksom. Men det är inte en tragedi från början. Nej, gud. Det är slutet på 1800-talet. Du har liksom salongerna blivit fulla av fjolliga män som inte har krigat på tag. Och kvinnor som är pompösa och brider ut sig. Liksom, och man ska dölja över sin sexualitet i viktoriansk tidsålder. Mm. Och romantik är mycket finare än sex. Liksom så här. Och då kommer romantiken att ta över sexualitetens roll. Och då kommer man på att Romeo och Julia måste man ju spela som det vore en tragedi. Men det förvånar mig typ inte därför. Jag har ju läst och spelat en Midsommarnattsdröm många gånger. Och det är ju världens roligaste manus. Liksom. Men på något sätt lyckas folk ändå göra det skittråkigt varenda gång. Liksom. För att det är någonting att man inte fattar. Att det är en komedi. Precis. Romeo och Julia likadant. När du fattar att det är en komedi, då fattar du hela poängen varför Shakespeare, varför det är briljant. Romeo och Julia är ett jättebriljant manus. Ja. Det går inte att spela Romeo och Julia som en tragedi för en indier eller en afrikan. Det är omöjligt. Det är bara liksom en slags fluffig, fjollig engelsk. Det är folks brist på humor som har gjort det till en tragedi bara. Ja, så romantik är enormt överskattat. Jag tror så här. Vi har en pissdålig religion som heter kristendomen. Vi ersätter inte med någonting alls. Vi lever i ett samhälle utan religion. Och det är ju mitt stora anthem att det är en stor brist. Och unga killar och unga tjejer har då ersatt det med en pissreligion som heter romantik. Jag som kille ska hitta en tjej och jag ska gå upp i henne. Och hon ska liksom vara hela världens centrum. Och jag ska som tjej hitta en kille. Han ska vara min kille och sen ska han gå upp i mig. Och sen ska jag fortfarande vara hela världens centrum. För hon ska vara världens centrum. Och han ska passa på mig. Och sen när en kille sitter där
19 år gammal med finnarna och tillber en 18-årig gudinna med finnar, så tittar hon på honom med förakt och önskar att det var en 24-årig man med lite pengar som satt där. För hon skäms inför de andra tjejerna att sitter en fånig jävla akteangripen 19-åring utan pengar där och tillber hennes fötter. Hon vill ju inte ha det egentligen. Romantik är dödfött. Liksom, så här. Men kärlek då? Är kärlek också? Kärlek är självklart. Det är klistret på de människor. Det är ju vackra som finns. Kärleken är första kärleken till stammen själv. Eller socionten som det heter. Det är i stammen själv. Det vill säga den stora familjen eller klanen. Mm. Jag har inget problem med klaner, lägg märke till det. Du måste förhandla med klaner om det finns klaner. För alternativen är alltid värre. Förhandla med äldre käringar, äldre gubbar i en community så kan du göra uppgörelser med en gång. Men klaner finns väl inte riktigt nu? Liksom. Alltså, nu är vi lever så individualistiskt. Hallå, varför liksom vinner de så mycket mark i Sverige för att de svenska klanerna är för dåliga? Det är gängen, varför jobbar jag med perser, kurder, eritreaner för? Varför är Alexander Bard skitstor idag bland killar från Mellanöstern och Afrika? Alltså, det är ju precis där du ska möta deras kultur och säga, vad har ni för någonting att komma med som är starkt? Det är att vi bygger från det som redan är starkt. Vi ska inte slå sönder någonting till ännu större spillror med socialtjänstkärringar som inte vet vad de gör. Det går ju inte. Du måste ju möta den kultur du ska möta. Jag vill ju bygga svenska kulturcenter i Etiopien idag. Och jag vill bygga etiopiska kulturcenter i Sverige. Så att de här två kulturerna som uppenbarligen byter folk varandra just nu förstår varandra. Hur ska vi anamma den kulturen då? Hur ska vi skapa den typen av klaner i Sverige? Liksom? Hitta familj, klan, stam hos dig själv. Det ligger i din biologi. Men kan man bygga den av vänner och sådär också istället? Eller måste det vara biologiskt? Nej, du kan välja familj. Du bara ha en familj som älskar dig och bryr dig om dig och inte sover ensam på nätterna, brukar jag säga. Det är nummer ett för en kille. Ja, så man bygga sin egen klan är liksom. Jag bygger kloster idag. Så jag bor med killar som gillar tjejer, men inte bor med tjejer utan bor med andra killar. Mm. Funkar jättebra. Det är ett sätt att göra det här idag till exempel. Och då bygger vi någonting som är vrålstarkt, bygger på broderkärlek, respekt för varandra, man håller ihop och sådär. Ibland ligger man en tjej ihop också. Alla killar mina kloster måste gå till utbildning. Ja, absolut. Gärna det. Fint att dela det finaste i livet. Absolut. Och tjejerna har inget problem med det. Det är sånt man ska göra. Det är det jag gör idag för att visa att det här är en modell som jag hittat gång på gång i kultur som funkar lite kloster. Klosterväsendet i Sverige var det nu var för att det stängdes ner 1400-talet. Jättestor brist i vår kultur. För du behöver ha kloster. För varför? För kloster backar upp och supportar familjer i en community. Inte minst genom att fixa till killar som är värda att gifta sig med. Det är därför man ska ha kloster. Så att det är ett stort bygge, men när du ser arketypologin och ser att människor bygger familjer på 40 pers, stammar eller klaner på 150-200 pers och sen går upp till stammar på 1250 personer. Det här är de formaten alla människor i hela världen är bekväma i för det ursprungsstammen. Det återkommer hela tiden i vår struktur, socialt. Vi har slagit sönder en stor del i vår kultur och blivit ensamma atomer som sitter olyckliga i storstäder och väldigt förvirrade och tror att vi är progressiva. Nej, vi är dumma i huvudet. Vi har gått in i återvändsgränd. Det enda du kan göra från det är att backa. Ta alla pengar vi har i det landet och liksom välfärd vi producerar och sen försöka använda till att förstå vad innebär att ha familj, klan, stam. Och kommer andra kultur hit så fan, ställ först frågan, hur lyckas ni hålla ihop de här sakerna? För bara på en enklare nivå, alltså, det är ju helt absurt att man bor ensamma väl, är det inte det? Ja. Varför ska man inte bo ihop? Det är billigare, det är bättre, det är det naturliga. Det känns, det är så himla konstigt. Det är lurat alla var små prinsar och prinsessor sitter och väntar på något bättre. Ja, sitter i något jävla torn liksom. Ja. Och värst är det gayvärlden, de är ju så ensamma idag bögarna. För alla bögar sitter och väntar på att bli stjärnor och tittar någon stigare bög. Och sen ligger de med något. Nej, hans kuk var inte stor nog, inte han heller. Alltså, och så sitter du slut ensam med en bitter katt ungefär. Va? Det är den ensamheten som skriker tillbaka till oss. Det här var kanske ingen bra grej. Men är det så då egentligen att om man hade haft den typen av klan och community så hade det liksom inte barn varit lika nödvändigt heller? För det är väl ofta det som blir att man får någon form av familj och naturligt då när man skaffar barn. Nej, jag tror barn är skitnice. Och barn kommer ju naturligt då. Vi säger så här, det förlänger förhållandet med tjejer. När det går lite, så här, lite tråkigt och upprepning och sånt där så ser de snabbt till att oh, jag glömde pillret. Oh, vad glädje. Det ligger någonting och bubblar i ögonen. Och killarna går igång på det här utan helvete. Så att, nej, men bebislyckan kommer nog finnas kvar så länge. Vi har ju inte ändrats. Alltså, vi har inte blivit barnhatare och sånt där. Vi är nog lika mycket barn när det ska väl alltid vara. Barn är däremot en lyx. Det är dyrt att ha barn idag. Det är liksom, det är inte det vi stoppar in pengarna i faktiskt. Vi stoppar in pengar och håller liv i gamla människor som inte, ja, eller snarare folk som är utanför och inte innanför och inte får sitt värde i samhället och bidrar. Mm. Det vi lägger resurserna på. Så nej, I'm all for the children. Men så det är från min början där, när jag frågade lite om monogami, ersättningen är lite grann typ som vi har snackat bara, vi flyttar ihop med våra tjejer, grannen med min farsa och mamma, och så flyttar typ Jennys pappa och Rebeccas mamma in och blir ihop och så bor vi. Alltså, är det, sån, man, det håller bättre. Man mår bättre, ja. Håller mycket bättre. Om du är intresserad av vad är hållbart eller resilient, jag förordar ordet. Mm. Absolut.
Så tänk att familj och flesta kulturer är 40 personer. Okej, okay, inklusive några ungar. Sånt där. Det är bra släktkalas. Liksom. Det var familj egentligen. Mm. Försök återskapa det. Mm. Ska vi ha jag växte upp så själv. Jag växte upp så själv. Ska vi ligga med varandra också? Va? Ska vi ligga med varandra också? Du och jag framförallt, ja. Om en brud blir jävligt kåt på det så vet man aldrig vad ni kommer hitta på. Det är sånt. Så, det är då du öppnar upp de horisonterna. Jag tror inte ni är bögar. Nej, absolut. Ni är för dåliga på bögsex. Vi är fan dåliga på vanligt sex. Du är här, du får lära oss. Det är som jag brukar säga. Alltså, jag stretchar upp min heterosexualitet om min tjej blir jävligt tänd på det. Liksom. Så, vad fan? Mm. Det kan man bjuda på. Men du är komiker, visst bjuder man på show? Förlora. Om hon tänder till, åh gud, vilket broderskap. Det är klart man kan göra saker. Jo, det är de fan det, är det som sätter du, barometern. Men, det är frågan, just om man går in i det här. Nej, men, nu på bögsex. Du nämnde att man har en funktion i samhället. Och jag har funderat lite på det. Jag antar att det är medfött sexualiteter, fetischer och allt det där. Och varför finns de egentligen? Vad är funktionen med? Okej, kan du snacka med tjejer? Ja. Nej. Jo, lite. Nej. Nej. Du är så jävla dum så du blir lurad av brudar hela jävla tiden. Men jag har sett honom försöka i alla fall. Ni kan inte ens ha bondtrick som att ni själva ska åka och hämta ungarna liksom efter dagis. Det bästa tricket man kan ge killar. För då, åk och hämta ungarna, ställ inte på jävla sportsbar och drick öl. Killar gillar att dricka öl för att få pattar av och få mer östrogen i kroppen och därför orkar de höra gnaggande kärringar. Det är bara därför män dricker öl. Nej. Vägra öl. Hämta ungarna på dagis. Låt tjejen gå ut med sina väninnor och bögkompis och skvallra och dricka vitt vin och bli lite full. Då ställs henne testosteron på eftermiddagen om till östrogen på kvällen. Och hon kommer inte lullig och full och jättekåt. Och kommer och säger, åh älskling, tog du hand om ungarna? Har du dukat upp en middag och stekt en stek? Åh! Säger hon alldeles till sig. Kvällen är klar liksom. Sånt där fattar inte svenska. Men då kan inte en sån här grundläggande jävla grej för man får förbjuda. Då får inte förstå sån här att man ska använda biologin sin för. De fattar inte det. De tror, lyssnar på tjejerna och tror att tjejerna menar vad tjejerna säger. Okej, okay, du behöver en bög. Du behöver en bög. Du behöver en husbög. Alltså, bögen är ju skitbra krister emellan. För bögen älskar att sitta med tjejerna. Ibland identifieras med tjejer också. Bögen måste finnas därför han är klistret mellan mannen och kvinnan helt enkelt som håller ihop det. Och det är samma sak med lesbianer. Mina favoritlesbianer allihopa, de bor ju i Jämtland. De bästa är när de bor långt borta och håller sig från civilisationen. Det är inte många lesbiska barer. Det här är antikrundan ni är på just nu. Ni vet inte, Böggatan i Stockholm är ju här. Antikrundan, det är bögbar överallt. Okay. Inga lesbiska barer, för de har inte bar i storstäder. För lesbianer har ju kaféer på landsbygden. Okay. Varför då? Därför att den lesbianen Butch Dyke som det heter, hon har ju sin gård med sin fami, sin kvinna som hon har. Sen går hon ut i skogen och skjuter älg med en stor elbussa och så släpar hon älg och styckar upp den och sen bor hon i sitt hus. De vill ha en galt och morotskaka liksom. Det är det, alltså lesbianen är kvinnan i den yttre kretsen. Bögen är ju killen i den inre kretsen och det är därför för smidighetens skull deras sexuella orientering är reflekterad i det. Det blir enklare för stammen helt enkelt. De behöver inte byta krets för att liksom fantisera om det de ska göra, vilket den andra kretsen. Vi ska alltid fantisera om någon raket som var vi befinner oss. Så stammen hänger ihop. Vad är exakt funktionen då? Är jag dum här? Alltså... Det betyder att vi kallar lesbianer och homosexuella män i våra studier för androgynkast. Det är 4% av alla befolkningar. Och de är klistret. De är alltså gränsland mellan manliga och kvinnliga världar, mellan två kretsarna. Sen är de shamanoida som är ytterligare 4% av befolkningen. Det är en annan kategori. De går mellan världar. De går mellan alla världar. De har egentligen monopol på kontakt med världar. De pratar med gudar, demoner, främlingar. Är det du eller? Kronofogden. Svåraste av dem alla. Jag är nog definitivt shamanoid personligt. Jag tror inte att mitt liv ska andra leva eller sånt där. Det är för, jag är missförstådd till exempel om drogpolitik och sånt där. Jag tycker inte alls att allt ska vara fritt eller sånt där. Jättekonstigt det. Däremot är jag för legalisering, vilket är något helt annat. Så att förstår man arketypologin, 4% shamanida, 4% androgyna, 8% av folk. De gör klokt att jobba ihop, för annars blir de missförstådda och ihjälslagna. 92% av alla populationer vi studerar är regular Joes and Jills. Stejta killar, stejta tjejer. Och de vill vara inre kretsen tjejerna, yttre kretsen killarna. Prata så lite med varandra som möjligt, se varandra lite som möjligt, så blir sex lite bättre. För där, som du var inne på där, för där har man ju så här liksom, i Stanford och sådär, när man har börjat använda psilocybin massa och sådär. Liksom. Varför är vi så efter här när det kommer till droger? Och därför så där, att liksom? Vi har gamla frikyrkor och nykterhetslogar som flyttade in i Socialdemokraterna och sen tog de över det. Alltså, gud vad mycket bittra, oknullade kyrktanter Sverige är fullt av. Och män som oknullade kyrktanter gillar inte psilocybin. De hatar all berusning. De gillar inte kul. Jag hörde bara alltid sossarnas fel. Vet du vad de sjuka med Sverige? Det här är roligt att säga. Det är inte,
jag tror det är Aftonbladets mest lästa debattartikel någonsin. Jag skrev någon text som heter att man knarkar för att det är kul. Mm. 2011 och sådär. Okej. Bara för att liksom tänka tanken. Det finns en anledning till att folk går igenom denna anställning och partyknarkar. Liksom. Okej. Och då tänker den frågan, vi tar sprit istället för det är ändå legalt med mycket hinder och skit runt. Mm. Vad tror nykterister egentligen att vi som dricker tycker om nykterister? Tråkiga. De tror att vi tycker att de är ett ideal. Ja, just det. De förutsätter det när man argumenterar att när alkoholen måste minimeras, det ska vara så svåråtkomligt som möjligt, ju mindre man dricker överhuvudtaget, desto mindre skada på samhället. Om alkoholen försvann skulle liksom Gud och i gröna skogar och fan det är för någonting komma till Sverige på en gång. Det är ju en bullshit. Jag dricker för att jag tycker nykterister är kalastöntar. Jag vill inte vara dem. Det är kul att full. Det är klart, rövin gör speciellt. Jag jobbar på min alkoholism. Jag är inte där än. Men jag skulle bli stolt över alkis som har lyckats. Men jag har inget problem att dricka rövin. Det är skitgott. Och jag älskar vingården alltid. Det är ju en fantastisk jävla gudsgåva till mänskligheten. Vin heter den. Jag dricker för att jag blir roligare och kul när jag är full. Speciellt över långdags hårt nyktert arbete. Mm. Det är problemet bara. Kan jag gå upp på morgonen och vara nykter? Ja. Gillar jag gå upp på morgonen på måndagar och vara nykter och jobba? Ja. Jag är alltså inte alkoholist. Inget problem med det här alls. Jag dricker för att det är kul. Nykterister är ju den töntigaste kalastöntar som finns. Och då är frågan, vem lurade svenskarna att de just när det gällde knark skulle vara absolut världens tråkigaste töntar som tror de är överlägsna andra? Och varför älskar vi sprit så mycket då? För det är ju totalt accepterat. Och vi kan ju dricka mycket kompensera med sprit när kanske en split hade varit bättre. Jag vill en cannabis legaliserat på Systembolaget. Skitbra Systembolagsprodukt. Den kan göras i vår begård. Den kan göras av Rihanna på Jamaica och importeras. Bryr mig inte om vilket. Jag röker inte spliffar själv. Helt ointresserad. Cannabis är ingen favoritdrog alls. Jag pratar inte för egen räkning överhuvudtaget. Jag bara tycker att om vi idag ger bort 30 miljarder till den svarta marknaden som gängen lever på idag. Och så tränar vi invandrarkill att de ska vara gängkriminella för att göra en karriär och tjäna pengar från vår liga. Har vi skapat så jävla sjuka incitament? Det första du ska göra rundan den här mattan och säga till gängen, om ni legalt betalar skatt och vill tillverka en bra cannabisprodukt, varsågod. Nu kallar vi det hampa istället och säljer på Systembolaget. Den enkla legaliseringen skulle förändra Sverige så jävla radikalt. Mm. Det är det vi måste tänka. Och vad jag menar är, sen tycker jag att psilocybin och allas kraftfulla potentiella psykedelika, finns ingen missbruk, ingen beroendebild alls. Men det är kraftfulla grejer du inte ska leka med. Du får inte hålla på med LSD, magiska svampar, såna grejer själv på egen hand. Det du ska göra är precis som med tantra med sex. Du ska lära dig tantriska saker. Vi ska ha en kultur där man går till en psykedelisk retreat och får en utvärdering av en expert som säger att okej, okay, du är redo för det här, du är inte redo för det här. Och internationellt jobbar jag med det, för jag jobbar med psykedelika i alla länder legalt. Jag jobbar med ett legalt psykedelika center i Danmark där vi serverar ayahuasca. Jag jobbar med ett stort internationellt center i Peru med ayahuasca och achuma, det är som Pedro Cactus. Själv druckit allt det här, jag utbildar shaman. Jag gör det i de länder det är legalt. Okej, okay. Så svenskar som kommer till mig får råd om vart de kan åka och göra de här sakerna, vilket är helt legalt, jobbar alltid legalt. Och sen säger jag bara så här, då måste du göra en screening först. Mm. Och det är jättelätt att göra en screening. Det är jävligt många svenskar som tyvärr förtrasar sig själv alltihopa. Det finns inte en chans i helvete att jag säger till dig att du ska flyga till Peru och sitta och dricka ayahuasca 5 ceremonier på 8 dagar. Du kommer spricka första dagen. Snälla älskling, du måste omgå. Här får du en remiss till psyket. Du behöver hjälp att få ner på ditt liv. Här får du en psykolog. Du måste gå i terapi och fixa dig. Du är inte i närheten av att klara sig. Det är det vi ska ha. Det är en enorm omvälvande process. Men just alltså, psilocybin som inte är riktigt lika potent och lika stor grej, där har man ju använt det mycket för att behandla. Liksom så här är det, psilocybin i små doser, skitbra. Jag jobbar själv med psykiatri idag. Vi experimenterar i att till exempel ge gränsfall i psykiatrin, lågdosering, mikrodosering. Klassiska preparat, bupropion, mirtazapin. Vi kollar också på amfetaminer som till exempel för folk som har liksom gränsfall i perioder av ADHD att kunna ta hjälp. Det jobbar vi redan idag, så mikrodosera och kolla. Men herregud, om en kille själv, dum jävla korkad 21-åring som inte är lumpen, kommer hem med en burk magiska svampar, det är tyvärr jättestor sannolikhet att stoppa i sig 5 gram på en gång och sen sticker huvudet. Tyvärr, jag är ledsen. Men jag förstår ni vad jag menar nu? Jag vill ha en förståelse av att tantra sutra i vår kultur innanför utanför. Jag vill ha förståelse av, jag vill bygga psykedeliska retreats med sådana som David Eberhard, Andreas Åberg, Sveriges bästa internationella psykiatriker. Vi vill bygga psykedeliska retreats. Där kan vi behandla folk där det är en bra grej. MDMA, parterapi, skulle rädda så jävla många svenska äktenskap så ni anar inte. Men det måste ha folk som kan avgöra de här sakerna och utbilda för dem som gör de grejerna. Och de miljöerna har det. Och vill du sen bara experimentera under tiden?
Åk på en jävla stor internationell festival. Gå försiktigt fram. Lär dig noga vad det är för någonting och gör en egen resa. Det är mitt råd. Men, för det är vad alla gör ändå. Men jag undrar, liksom, för allt du säger är ju vettigt. Och så här, varför är det så att i övrigt intellektuella och smarta människor liksom, de får moralpanik när man nämner det här? Alltså, det här är svenskarnas blinda fläck. Ja. Det är därför jag upprepar narkotikapolitiken. Jag tycker vi ska ha krigsrätt över politiker och de beslut som tagit de sista 50 åren. Vi har haft den högsta dödligheten och opiatmissbruk i hela Europa i 40 år i rad. Vi har den högsta opiatdödligheten. Högsta dödligheten i Europa och opiatmissbruk i många år som har fått Sverige haft. Varenda år dör tusentals svenska opiatmissbruk. Vi är så jävla kalla mot de som missbrukar opiater istället för att se som ett vårdproblem. Alla andra länder i Europa, Norge inkluderat, säger okej, du är en jävla missbrukare. Vård! Inte fan låsa in missbrukare i fängelse. Det är det mest inhumana man kan göra med människor. Liksom så här. Och det är det vi ska lära oss jobba mot. Och vet ni vad? Ni är en generation där det här är no-brain. Ni måste fatta att en äldre generation puckade jävla proppen orvaridioter. Inklusive Ulf Kristersson och Magda och Jimmy Åkesson. Jag föraktar dem för deras jävla dumhet så jävla mycket. För det här är ju den mest... Det här, för mig är det här den frågan idag. Som avslömmat hjärta inte. Så. Magda hade ju behövt en liten svamp, alltså. Det hade ju hjälpt henne på alla sätt. Åh, gud, vad mycket bättre sex hon skulle fått då. Ja, en liten sån tantrakurs hade gjort henne så gott. Vill ni ligga med Magda, Ulf? Jag vill inte det. Nej, inte jag heller faktiskt. Nej, exakt. Det känns som att det dammar gött i hennes vagina. Varför alltså, att de då bestämmer våra driftsliv? Och... Så jag hade inte sagt nej, men... Okej, okay, okay. Det rätta sättet att studera sånt här sen heter extas och trauma. Och det är intressant att de är extremt parallella. Traumatologi, hur man tar upp någon från ett trauma, handlar väldigt mycket om att de inte får stanna i traumat. Och upprepar i all evighet som woke-människor gör. Gud, jag blev utsatt för nog för rätt. Jag ska få pengar igen för det. Och igen för det. Och igen för det. Och igen för det. En brud som säger det. Du gjorde faktiskt samma med mig för 2 år sedan. Och du har fortfarande förlåtit det. Så du måste göra det så här igen. Innebär det att du inte gillar psykoanalys? Jo, jag håller på med det. Du håller det är på det med. Jag beskriver nu. Nej, men för det traumatologi är... handlar om att ta upp folk ur trauma och säga att du får inte stanna här. Det är samma sak med extas. Det här missbruk kommer in. Du måste få folk att fatta att du kan inte stanna extatiska. Du måste lära dig komma ner. Att inte vara missbrukare handlar om att lära sig komma ner från det extatiska ner till vanlig jävla tråkig nykter vardag och gilla den. Om du får folk att gilla vanlig nykter vardag, då är du besegrad både trauma och extas. Så därför egentligen behandling av missbrukare som med kicksökare för missbrukare. Samma sak som behandling av folk som sitter och ältar sina trauman i livet. För de ska behandlas precis likadant. Det är gärna bara lyfta upp någon och ta ner någon. Men det är precis samma manöver man gör i psykoanalysen. Men är inte kritiken mot psykoanalysen att man, när man plockar upp och river in en massa grejer att, man bara, att det går i cirklar? Liksom. Medan KBT är lite mer pragmatiskt och man kommer vidare. Liksom. Pratar du om psykoterapi eller psykoanalys? Psykoterapi kanske det jag menar. Det är helt olika saker. Ja. Det, nu är jag jätteoffendad. Nej, om jag ska vara tjejdejtare och säga, pratar du om mig eller pratar du om henne nu? Ja, just det. Det är jag som har blandat aldrig ihop. Blanda upp psykoanalys och psykoterapi. Okay. Psykoterapi är tillämpad psykologi. Det pluggar man på universitet. Man får en examen av staten. Och man ska se till att fixa folk som går tillbaka till jobbet. Du ingår i den stora apparaten, staten, och du lyder under den. Psykoanalys tillämpas i de psykoanalytiska sällskapen. Lacan, Freud framförallt. Du får absolut inte någon tro mot staten överhuvudtaget. Du får inga legitimationer, inga sådana auktoriteter. Du är bara verifierad av andra psykoanalytiker. Och det du gör då att du går i en konstnärlig process där du konfronteras med alla dina livslögner. Yep. Det måste du vara frisk för att göra. Psykoanalytiker jobbar inte med sjuka människor. Okay, jag jobbar idag med psykiatri som psykoanalytiker. Därför att vi upptäcker nu att psykoanalysen har många bra modeller som är jävligt bra att använda för att förstå allvarliga psykiatriska tillstånd. Så därför finns det en intressant kontaktyta mellan psykiatri och psykoanalys som jag jobbar med idag. Det är superspännande. Psykologer håller på med sitt ändå. Jag gör psykologikonferenser ibland när jag är stor bland psykologer som läser våra böcker. Men jag håller inte på med psykologi. Jag håller på med psykoanalys. För det var filosofier. Det är en konstform. Det är inte vetenskap. För det är en fördrag jag tänkte. Vilket liksom filosofiskt koncept tror du är liksom det som har påverkat vår tid mest från alla filosofer av all time? Det är en väldigt bred fråga. Filosofin har man ju inte lyssnat speciellt mycket på eftersom vi uppenbarligen har snurrat till det rejält för oss. Ja. Så att jag tror att allt vi människor håller på med rituellt i grund och botten. Jag tror egentligen handlar om vilken religion vi har. Och frågan är, vilken religion har du? Mm. Politiska ideologier är också religioner. Det är verkligen det. Okay. Om vi beskriver våra trosystem korrekt, då måste de synkroniseras. Så bor man i en community eller man är med i subkultur online, vill man synkronisera sina värderingar, så man har gemensamma värderingar, det har en religion. Religion betyder religare, det som klistrar ihop och håller ihop människor. Okay?
Det var religion är. Häng med någon gud eller liknande. Det kommer senare. Det är teologi. Okej, så religion handlar bara om det. Då är frågan vilka religioner vi har. Och i Sverige idag har vi har fattat nu med Ukraina och sånt där att vi måste få nationalkänsla igen. Det finns en bred uppslutning runt att man slåss nästan den svenska flaggan idag. Det är skitbra. Så vi vet arketypologiskt att familj, klan, stam är bioprogrammerade i alla människor. Det ligger i genomet. Det kallas genplex. Större storlekar har vi brottats med sedan bronsåldern och försökt organisera människor som städer, nationer, imperier. Ju större de är och ju färre värderingar de delar, desto svårare blir det. De enda större system som håller och som inte har gemensamma värderingar är handelssystem. Sidenvägen, briljant exempel. Så om det är ett flöde mellan olika städer, nationer med handel, är det mycket lättare att hålla fred utan att dela värderingar. För handeln, till exempel kapitalism, är en värdering. Du värderar allt du byter med varandra. Så därför är kapitalism också en form av religion. Handel ska också förstås religiöst. Och när du förstår de sakerna, det är så här, okej, men bygg då inte större enheter för människor än de som håller. Och därför säger jag till folk så här, den enda enheten vi hade i vår kultur som höll var byn. Mm. På 1800-talet slog vi sönder byn och byggde gårdar för att frigöra arbetskraft som skulle lockas in i städer. Och i städerna byggde vi fabriker. Där börjar de problem vi delar med nu. De problem vi delar med nu kommer alla från urbaniseringen. Och därför måste man idag hitta tillbaka till mönster och arketyper som är äldre än byn eller finns i byn eller tidigare. För byn är ju en stam som slagit sig ner. Mm. Jättebra utgångspunkt. Och det tror jag svenskar kan mycket väl fatta och sen tänka ut, okej, men vad är min by som jag har som svensk idag? Vad består den av? Ja, och nu har du flyttat in folk från andra kulturer i min by med. Okej, hur kommer jag överens med dem? Där skulle jag börja jobba då. Och jobba för dem heter. Och jag är väldigt, väldigt försiktig. Jag rekommenderar aldrig dem att slå sönder sociala strukturer som fungerar. Speciellt de yngre lyder de äldre. Snarare bara samarbeta med de strukturerna och se vad du kan göra. Och har du en sån struktur till exempel som ett kriminellt nätverk, det är bara att bjuda in dem i den vita ekonomin. Se till att de inte behöver vara i den svarta ekonomin. Okej, om du skapar instrument att flytta från svart till vit ekonomi, har du inkorporerat till exempel en klan som kan vara ett affärsdrivande företag istället. Mm. Och då har du löst problemet. Du kan inte lösa det på något annat sätt. Vad skulle jag annars? Slå ihjäl folk. Om du ger det på klan och familj hos människa, ger du på det som är absolut mänskliga som finns. Det är som att säga att vi ska slå ihjäl alla svenskar som är sexuella och vågar tänka tanken på att knulla motsatt kön. Det är på den nivån man befinner sig då. Och det är därför jag är inte med i Jimmy Åkessons tåg. Jag är inte med i grejen alls. Jag är med snarare att du måste lära dig kulturstudier och förstå kulturer. Och de kulturer som är här i Sverige måste du fatta snabbt. Och sen måste du bjuda in dem till en dialog hur du integrerar. Och det första du ska göra då, det är att riva undan det län med bidragsfusk och med knarkhandel som driver hela den svarta ekonomin idag. Tillbaka till en hederlig vit ekonomi. Yep. Det är bra svensk värdering. Att all ekonomi ska vara vit och man betalar till fogden sin skatt och sånt där. Det är skitbra värdering att bygga vidare på. Ja, nej, det var Victor som hade en fråga om man föds som homosexuell eller om man blir det under livet. Men du, biologi är väl det en faktor? Det är väl nog ingen som tror att man blir det? Nej, sexuell läggning är ganska hårt markerad. Biologiskt, men ännu hårdare markerad är arketyp. Så jag tror att människor som är och leker med sina arketyper kan upptäcka att de olika sexuella läggningar. Bisexuella människor rapporterar ofta två olika arketyper. Mm. Där ofta en kan förklara den homosexuella läggningen och annan förklarar heterosexuella läggningen. Tänker du att alla är så på ett spektrum? Det är arketypen som är djupa. Arketypologi är mycket mer djupare genetisk kår än sexuell läggning. Sexuell läggning följer ofta på det. Just det. Men du, tänker du att alla människor är någonstans på ett spektrum eller finns det folk som är helt straight och helt gay eller så här liksom? Nej, det där spektrumet, det råder inom de androgyna kanstren och shamanoida. Så att du har fyra sexuella läggningar. Vi brukar säga att heterosexuella, homosexuella, bisexuella och sexuella. Den sista kategorin i sexologin, de som är sexuella, de kan ligga med grävskopor. Jag förstår inte vad du pratar om. Så här. De är shamanoida. Ja. I shamanoida personligheten ingår att det finns till exempel shamanoida, en ledfråga i psykoanalys om shamanoid personlighet. Alla andra har en latent period från barnsexualiteten när man 4-6 år gammal och lite doktor. Okay? Och tonårssexualiteten som börjar vid 11 års ålder för tjejerna och 12 års ålder för killarna. Okay. Mm. Det är ett latent period. De shamanoida uppvisar inte någon sån gräns. Så de är alltså gränslösare än andra människor. Mm. För de kan inte separera barnsexualitet och vuxensexualitet. De ser all sexualitet som lekfull fast den är jättevuxen. Mm. Och det lär vi dem att använda till sin fördel. Ser du dig själv som sexuell i läggning då? Eller?
Kanske det. Du är lite sugen på grabbskolan. Tantralärare är en stor fördel av shamanoid. Ja, mm. Det vill säga, jag har ju inte de vanliga begränsningar, men respektera de begränsningar andra har. Det finns inget spektrum. Mm. De flesta Joes and Dills där ute har absolut inget spektrum. De flesta sträckta människor ska inte tänka sådant. Det är helt okej, så ska det vara. Spektrumet ligger snarare andra änden. Och jag kan säga så här, det är ganska få bögar som spektrum heller. De flesta bögar, och säger man fitta till dem så här. De har inget spektrum, de vill inte ligga med fitta. De vill verkligen inte göra, de vill inte slicka fitta. Nej fy fan, de är bögar helt enkelt. De är suga kuk. Ja. Så det är inte så mycket spektrum där heller. Det där spektrumet ska vi nog hålla någonstans ute i någon klinik, i en retreat med en stängd vägg bakom, och så är det lite advanced knowledge, tycker jag. Mm. Där hör spektrumet med, för de som vill undersöka sånt. Jag förstår. Fan, men vi har lärt oss mycket grejer. Vi har lärt oss väldigt mycket nu. Jag tror, ska vi runda av lite där? Ja, jag är kissnödig, men fan vad intressant. Ja, ja. Supertack att du kom hit, Alexander. Men till slut, urinblåsan knäckte Alexander bort. Tack för att ni hade med det, det är jättekul. Vill du plugga något? Vad kan man lyssna på dig? Bard och Söderqvist har skrivit 3 böcker. Syntism, digital libido ute redan. Och den 3:e boken, Process och vänt, kommer ut i sent i vår eller höst. Det är våra 3 böcker. Ni kan söka Bard och Söderqvist på Amazon eller vad ni vill. Alltså, våra böcker finns på engelska och svenska. Man kan läsa om man vill sätta sig in i det här. Mm. Annars så finns jag online och har mina filosofnätverk och andra sådana nätverk. Man kan hitta de sakerna helt enkelt. Man kan googla sig fram. Googla Bard helt enkelt. Ja, googla Bard. Det är ganska skönt att behöva sälja sig. För att jag vill inte sälja mig. Jag vill inte packa på någon. Nej. De som vill nå mig och vara i min värld, de letar upp den. Mm. Som ni gjorde, grabbar. Ja. Tack för det. Absolut. Jag ska läsa din bok nu. Tack för den. Tack så mycket. Tack för att ni har lyssnat. Ha det gött. Hej.